Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon på er. Varmt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon fredag, avsnitt 363 har vi kommit upp i, och vi har ju skapat oss en härlig fredagskvartett här. Vi snurrar på vissa positioner. Ibland kan Robin Berglund vara med, men idag får han kliva åt sidan. Han är väl ute i landet på något ståuppgig, kan jag tänka mig. Och då har vi den bästa av tänkbara paneler. Givetvis är Robin en del av det också. Men jag blir extra glad när Lotta, Julia och Fabbe är här. Hur är läget? Det är bra. Ja. Ja. Vi har ju faktiskt en SM-guldmedaljör med oss i studion. Ja. Stort grattis. Tack. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Ja. Ja. Kul. Jag tror inte man har landat i det än. Nej. Det, känns som fredag i 2 veckor. Eller 1 vecka. Nu är klockan 7, men du känns pigg och rapp. Liksom. Ja. Hur hårt har det blivit? Nej, men inte sådär jättehårt. Nej. Men såklart, det har varit en lång säsong och man är inte van att festa riktigt. Så att, nej. Man har väl varit lite småtrött, om man ska vara ärlig. Men det har varit kul. Vart har du lagt medaljen? Den är faktiskt på vift. För jag la den under podiet för att jag inte skulle tappa bort den. Och sen var den borta efter firandet. Men en i klubben hade tagit den. Det var bra att du påminner mig faktiskt. Ah, okej, okay. Så den är i säkra händer. Jag tror det. Men vi hoppas det. Det är tråkigt att man inte får en medalj man kan hänga på sig. Liksom. Man får ju en liten emot. Just det. Det är lite märkligt. Så det är så här, man vill väl lägga den i en låda. Det är väl mer minnet liksom. Som... Ja, den får man ju inte tappa bort. Men det är sant, den vill jag ändå ha tillbaka. Julia, hur avundsjuk är du på... att ha vunnit SM-guld, eller är det mest sjuk på att få festa? Jag har fått den där frågan så här. Önskar du inte att du spelade kvar lite till då? Nu när Hammarby vann. Och det är väl klart att man hade velat spela en sån match. Mm. Och det är klart att man hade vunnit SM-guld. Men jag hejade verkligen på Hammarby. Jag tycker de förtjänar SM-guld. var det flickdrömmen som liten? Eller liksom, vad drömde du om? När du var det SM-guld eller är det större saker än så? Är det VM-guld och annat som har varit det stora eller... Oj, såklart man har drömt om det stora också såklart. Mm. Men absolut är det en grej. Mm. Jag tror jag nämnde det innan, men jag var ju Bayern. När jag var i Bayern senast åkte vi ur Allsvenskan och Pite som jag spelade i hela livet var en SM-guld. Så nu kändes det som en liten revansch att man fick det där guldet. Fabbe, hur lödde in pojkdrömmen? Jag kan tänka mig att när de andra sprang runt och ville bli... Ja, vilka var idolerna då? Men Ronaldo och Messi, det kanske var det som pojkarna sprang runt. Dina lagkamrater sprang runt och ville bli. Men jag kan tänka mig att du ville ju bara ta dig till Djurgården och vinna SM-guld. Ja, det var faktiskt pojkdrömmen. Mm. Din då? Jo, men det var nog faktiskt liknande. Att man ville faktiskt, de andra hade större drömmar. En annan ville ju bara ta sig till Allsvenskan och få... lyfta pokalen, men jag var inte ens... Ni har ju varit nära. Du har gjort det, jag var verkligen inte ens nära. Men det är klart att den lokala fotbollen, det vi har här i Sverige, de drömmarna, det känns på något sätt realistiskt också. Även om man hör knattar och tjejer där ute vilja bli bäst i världen fortfarande, så känns det som att det är ett mer rimligt mål. Då. Men otroligt häftigt. Precis, korpen kan man ju vinna fortfarande faktiskt i min ålder. Så det får jag ta sikte på. Ja. Och framförallt att Dobbs för det här företagskundet som vi tjatar om. Där Julia är klar. Lotta blir väl svår att lösa som är under kontrakt. Nej, men vi är ju med i en företagskupp. Har du missat det? Vi spelar ju en företagskupp som efter Stockholm anordnar. Mm, precis. Division 1-laget. Och det var ju lite av ett haveri här i somras. Ja. Anders Nätterblatt då, som är big boss här, han var ju coach och han skötte inte det särskilt bra. Nej. Han periodiserade ganska svagt. Ja, det var så att det var ju lite märkligt upplägg på turneringen, för det var ett lag som föll bort. Så det blev ett gruppspel där alla mötte alla, vilket blev 7 matcher. Och vi vann ju varenda match då. Men på vägen så tappade vi varenda spelare eftersom alla gick sönder. Så när vi kom till slutspelet, då hade vi inte så många spelare kvar. Nej, så hade jag fått kliva in till nästa år, då hade jag ju med superstjärnor som Julia. Kommer inte spela dig så mycket i början, utan sparsamt.
Fabbe vet jag inte vad jag har honom. Om han är en superstjärna. För att han visar tråkiga ledaregenskaper. Liksom rent fotbollsmässigt är han ju en stjärna. Men vi behöver jobba på ledarskapet här till nästa år. Och där kommer jag ju vara sträng. Eller ta ut spelare som kan hantera det. Hantera pressen då. Ja, precis. Men jag har ju det vi har här på redaktionen. Är det liksom på medspelare du? Ja. Nej, men som stackars Robin Berglund då. Jag såg ändå att han har börjat för säsongen nu. Ja, han är igång. Han gjorde något viktigt mål här. Men det är klart att han har inte världens största CV när det kommer till fotboll. Okay. Och han behöver ju lite vägledning. Han behöver inte skäll. Men han fick ju höra både det ena och det andra under den här turneringen. Men jag såg hans benskydd. Och det förtjänar ju, alltså, nu är ju inte jag domare, men om man, vad är det, två anteckningsblock som benskydd. Ja, men det räcker nog i korpen. Ja. Men det är kanske att om han kliver upp på en högre nivå att han får en uppsträckning. Hur långa är matcherna? De är ju bara 12 minuter, men du vet, det är ju 12 minuter intensivt, vila så att det blir kall, 12 minuter stenhårt, vila. Det är där... Men det låter kul, jag signar upp mig. Ja, men det får vi med dig. Vi får vi snacka med Hammarby om vi kan låna dig. Det är på sommaren, så ni har ju säkert uppehåll. Ja, precis. Men det vore ju trist om du ligger med en korsbandsskada där. Men jag tror faktiskt att det är lugnt. Ja. Nej, men vad kul. Då titta vad jag kan in och löser det här. Ja, precis. Bra värvningar. Då löser det sig. Ja, härligt. Men jag måste också bara fråga om hur nervös blev det mot slutet, upplevde ni, med tanke på att Häcken började ju faktiskt äta ikapp målskillnadsmässigt. Kände ni av det? Ja, jag sprang ju där på bänken i 95 minuter, som senaste matcherna. Hur var det då, om vi tar det? Nej, var det surt att inte få komma in? Ja. Jo, men den här matchen var ju så här, skitsamma. Jag visste. Mm. Vill man ens komma in en sån match när det ändå, när man har suttit några matcher i rad på bänken? Att så här, jo, men jag, som jag sa innan, jag har ändå känt mig i form på träningen, så jag var ändå taggad liksom. Men, och att jag var så nervös, så jag tänkte det är bättre att vara där ute. Men jag höll igång och joggade hela tiden. Jag kunde inte sitta still. Se vår vd börja gå med telefonen. Vandra på läktaren. Och tänkte, det här är inte bra. Mm. Så jag sa till vår fystränare, bara, vad är resultatet? Men de ville inte säga till oss. Så han bara, I don't know. Jag bara, you check it now. Och så tog han upp mobilen och bara kollade. Han bara, om man såg att det var tyst på läktarna och alla satt med telefonerna. Så han 4-0 liksom. Och jag bara, va? Alltså jag tänker, Pete ändå varit bra. Jag snappade över där och kollade faktiskt. Och det var ju... mängder utav lägen, alltså Häcken hade ju verkligen kunnat göra flera mål, så det min känsla var att borde inte Bayern ha klivit på och försökt att... Det var väl lite så här, vi ville inte riskera att släppa in heller, för de var ju två. Sen var det väl lite tråkigt att man inte fick springa in och fira guldet, alltså när slutsignalen, det vart den här panikcirkeln där och fansen skrev SM-guld och han var så här, tyst. Nej, det var dramatiskt, men ni löste det till slut. Stort grattis till det. Vi har ett härligt program framför oss. Många gäster att ringa upp. Det blir lite kvalfredag idag. För det är ju som så att kval i olika delar av tabellen är igång. Igår så drog Division 1 upp till Superettan-kvalet igång. Då det var Nordic United mot ÖIS, Örgryte. Och sen hade vi ju Falkenberg mot Skövde AIK. Ja. Och vi ska ringa upp lite olika gäster från... de här lagen. Och sen ikväll då har vi ju BP mot Utsikten. Och då ska vi ringa upp Henrik Strömblad här lite senare. Viaplays journalist. Eller kommentator. Ja, men då är man väl journalist. Ja, nej. Är du journalist? Vad sa du? Är du journalist? Nej, men jag är inte kommentator. Du är ju mer journalist än Henrik Strömblad. Det vet ju inte jag. Det beror ju på utbildningen. Eller hur? Jag är inte utbildad journalist. Jag är ekonom. Men kanske att Henrik Strömblad då är utbildad journalist. Vi får väl fråga honom om man ser sig som journalist. Han är i alla fall BP-supporter. Ja, det är. Och ikväll är det viktig match då inte ÖIS, utan mot Utsikten. Ett annat Göteborgslag. Så att det ska vi fokusera på här under dagen. Spelade du kval med Hammarby när du åkte rakt ur då? Ja. Ja. Har ni upplevt något kval? Gud, nu behöver jag tänka. Har du kvalat? Nej, jag tror inte. Nej. Den är 2020. Ja. Det skulle vara intressant. Du har ju varit med som supporter till ett kval. Däremot. Djurgården Assyriska minns till och med jag rätt väl. Det måste varit en skräckartad upplevelse. Ja, det var det faktiskt. Framförallt. Med ett lyckligt slut då. Ja, nej. Det, varje gång man ser, för jag tittade lite på Nordic mot ÖIS igår. Och då får man tankarna till den matchen. Södertälje Arena. När Djurgården förlorade med
2-0 borta mot Assyriska. Ja, då, men lyckas vinna med 3-0 hemma. Helt otroligt faktiskt. Mm. Då, jag konstaterade ju, det var ju AIK hade vunnit SM-guld. Ja. Hammarby hade åkt ur redan. De var ju ett av de två lagen som pillar rakt ner. Det var 29. Och Djurgården då lyckas lösa en kvalplats. Åker till Södertälje. Assyriska borta 2-0 torsk. Man kände att okej, det här började lite väl extremt. Vi ska alltså tappa båda våra rivaler här. Men det är klart att det fanns en skadeglädje. Och sen då, Stockholmsstadion. Och Djurgården vänder. Mm. Och då spelade du på stadion? Då. 2-2 efter fulltid. Nej, 2-0 efter fulltid. Ja. Och så Mattias Jonsson. Just det. Han nickar in den på övertid då. Nej, inte övertid. Förlängning. Ja. När var det, Janne Tau gjorde ju mål. Gjorde han 2-0 mål? Det här ska ju du få. Det här. Ja, jag två. Nej, 1-0. 1-0, okej. Och sen är det Dahlberg eller? Nej, Christer Josef. Christer Josef är gamla assyriska spelaren. Eller gick han till assyriska efter? Så kan någon form av koppling här. Ja, ni löste det i alla fall. Men det var dramatiskt. Och jag kan tänka mig som supporter, som spelare. Att det är väldigt ångestladdat. Det känns som allt kan hända. Ja. Alltså även om det är. Ja. Vi har ju ganska så här. Nu tycker vi att BPR som ska spela ikväll då, mot Utsikten. De har gjort en bra säsong ändå. Och det såg ju länge ut som att här kommer de fixa utan problem. Men så följde de igenom lite under hösten. Samtidigt som Utsikten var ju länge direkt kvalificerade för Allsvenskan. Men gjorde en svag höst. Precis som BPR. Och man kanske känner att de inte kommer i sin absoluta toppform. Nej. Men, liksom, tittar man på, jag kommer ihåg när Halmstad kvalade ganska nyligen mot Helsingborg. Halmstad hade ju väldigt många poäng och kanske att det borde ha räckt till att få stanna kvar. Ja. Mm. Men då kommer det här mentala in, möter ett Helsingborg som egentligen inte har något att förlora. Och så lyckades de lösa ändå. Så att det är väldigt mycket mentalt. Ja, nej, men verkligen. Jag tycker man kan se det på matcher ibland. Så här, man ser någon mittback hela säsongen typ passat in en passning till mittfältet, men nu väljer man passa hem till målvakten istället, så blir det längre bara såhär, så där har hon inte gjort under hela säsongen. Man kan se så tydligt att det är en extra anspänning i de matcherna, och sen också när det är kanske gräsmatcher också. Så gräsmattan blir lite sämre på 2 veckor och det blir... Det kan vara en stor skillnad. Ja, men herregud. Och sen är det alltid, men ett lag har, om man säger, allt att vinna och ett lag har egentligen allt att förlora. Ja. Så det är ju liksom desperat panik från ena laget. Så de kontrasterna och det mentala är ju också... Det gör ju matcher som är... Alltså, det kan ju gå hur som helst. Ja. Och nu är den här dumma bortamålsregeln. Den är borta sedan en tid tillbaka. Men det är viktigt att påminna om den. Och dessutom så blir matcherna roligare, tycker jag, utan den. Det känns som att mycket kan avgöras. Precis. På grund av att man har ett jobbigt resultat. Med sig. Var den så dålig då? Ja, jag tycker det. Den kom väl av en anledning. Ja, och den togs bort av en anledning. Ja, men då var den så... Men BP Stamik kvalade ju Lura också. Ja, kvalade de mot... Ångest i den. Vilka var det? Det spelar ingen roll. Då. Nej. Just det, var Chris första. Men Häcken däremot... Ja. Gick ju och vann igår då i Champions League mot Real Madrid. Ja. Det är ju häftigt. Och du kollade lite på den där. Ja, var det rättvist? Det tycker jag ändå. Mm. Alltså nu kollar jag inte sådär jättenoga. Mm. Men det jag såg, och speciellt slutet, då var det som att de hade ännu mer chanser att forcera på. Man såg att det strålar självförtroende. Till skillnad om jag jämför med när vi mötte dem hemma mot Tele2, har det riktigt vänt. Det var ju bra uppslutning på matchen igår, men det var ju betydligt bättre på Tele2. Det var ju närmare 5000, så det är ju väldigt kul att de tar sig. Och det, om man bara så här, de får ju spela på Bravida. Mm. Så det är ju en stor skillnad mot att som herrarna som spelar på en annan arena. Ja. Men det är ändå coolt, tycker jag, med tanke på vilken smäll det blev att missa SM-guldet igen. Mm. Ta sig ut och vinna de här matcherna i Champions League mot storlag. Ja. Det imponerar. Men jag snackade med några av tjejerna i måndags på den här galan vi var på. Ja. Och de sa det också, att stämningen nu att gå och vinna mot Paris efter att torska guldet. Att vilken höjning det var i truppen och stämningen. Liksom, så att, ja, men det är kul. Och det är kul för svensk fotboll att vi gjorde bra i Europa. Det stärker ligan. Och den här typen av matcher, bra uppslutning igår. Mm. De kan ju ni få nästa höst då, på Tele2. Vad sa du? På... Ni kan få de här matcherna. Ja, precis. Jag antar att det blir på Tele2. Eller spelar ni på kanalplan då? Om det är Champions League? Ja. Ja, jag vet. Det beror på hur många fans. Det var Tele2. Ja, det måste vara. Jag tog det för givet. Men nej, men det tror jag. Det är väl en diskussion då. Ja, ja, häftiga matcher. Godkänt för det. Kommer snön kan man spela med stängt tak också. Ja, precis. Ja. Mot supporternas vrede. Som man själv älskar. Precis. Zlatan, hörni.
Han har slutat och det har ju diskuterats länge då när den här avtackningen ska ske. Och nu kommer uppgifter då från Gazettan i Italien att det planeras inför en avtackning nästa sommar mot Italien. Alltså Sverige-Italien. Sverige-Italien på Friends Arena. Och jag tycker det här är väldigt viktigt att det här sköts på rätt sätt och att det inte skedde nu under hösten med tanke på vilka problem som herrlandslaget har haft. Och det hade varit ganska ovärdigt med en avtackning av Zlatan inför 12 000 på Friends när alla är bara förbannade på att vi har missat ett slutspel. Så mycket bra att de har skjutit på det. Och nu är planeringen ändå i full gång, för det är ju viktigt att det inte får gå för lång tid heller då. Nej. Och just då att det börjar planeras inför sommaren. Och jag tycker det är mycket som är bra med det. Dels så kommer det väl bli ett litet uppsving här nu då för landslaget i och med att det kommer en ny förbundskapten. Mm. Jag tror att den injektionen behöver nog alla och att många tycker att det blir roligt att ta sig till Friends för att det ska byggas upp något nytt. Att Italien är där känns ju givet. Mm. Eller hur? Ja. Med tanke på Zlatans bakgrund där och hur absolut stor han är där. Men det viktiga här är, det verkar ju vara då att det ska vara juni och då är det ju att Sverige ska inte förbereda sig för ett EM. Men det ska ju Italien göra. Så det blir ett viktigt genrep för dem. Men jag hoppas att landslaget gör det här på ett bra sätt, på så sätt att försöka få dit så många som möjligt. Att man spelar matchen kanske en bra tid på dygnet så att så många unga kan komma dit. Mm. Och inte hålla på att trissa upp några biljettpriser. Utan att så många som möjligt kan ta sig till matchen. Men är tanken att Zlatan ska lira här eller? Ja. Nej. Eller? Han kör sista 20. Ja. Han skulle alltså man ser ju honom på Instagram. Han kör ju hårt. Ja. Hans son blev väl uttagen till P15-landslaget? Den här stora 68-mannatruppen var på Bosön i början på november. Han verkar ju vara, jag har också förstått som att han är ju vassare än storebrorsan. Central mittfältare. Okej. Okay. Är ju han tydligen. Men han ska vara med. Men det blir nog inte han som får hoppa in utan det är då Zlatan. Ja. Jag håller inte så otänkbart. Nej men det beror väl. Ser du att hon kom in för coach? Man vet att Janne hade inte bett in honom. Han hade ju haft honom på bänken. Och så var nej men vi har ett kryss med oss här. Han hade sagt, du får hoppa in sista 20. Och sen så hade han ångrat sig. Men det är bra oavsett om man spelar inte att det är en riktig match. Och det inte är någon sån här legendmatch. Nej, verkligen. Så att och sen att de förbereder sig på bästa sätt. Det känns som att vi är lite svaga på det här. Italien är ju betydligt bättre. Eller jag tror det är fler nationer än Italien också som är bättre på att tacka av sina hjältar. Och det här är ju vår nummer ett. Så att det är viktigt att det här sköts på ett värdigt och bra sätt. Och att det är mycket folk på plats. Och då tror jag att tiden är viktig på dygnet. Biljetterna får inte vara för höga. Och att man i god tid går ut och förbereder dem här. För att Italien i sig ska också säga så att det är ju en stor nation såklart. Mm. Men det är inte så mycket stjärnor i det laget längre mot vad de har varit tidigare. Alltså, tar du hit England idag som alla följer, men då får du Jude Bellingham, Harry Kane, Grealish, Foden, alla de här. Men Italien idag är inte alls lika namnkunnigt för den svenska publiken. Nej. Så att man ska nog, jag tror att ett misstag de skulle kunna göra är att men det är så mycket stjärnor i Italien, nu trissar vi upp priserna. Det drar automatiskt, men jag tror faktiskt inte så i fallet, utan man får locka med lite attraktiva erbjudanden. Det känns ju inte som att de har så mycket underlag för att börja höja biljettpriserna. Nej. De tror att de kommer få en ännu argare crowd. Sänk biljettpriserna. Ja, men lite så. Typ. Alltså, dela ut så mycket som möjligt i känslan. Och sen också har vi en ny förbundskapten på plats då, som behöver de här träningsmatcherna för att Nations League börjar väl nästa höst. Då. Och då är det viktigt att börja och det tänker jag också sätta fans spelet. Alltså kul med något nytt. Även Zlatans avtackning, men ändå kanske ett nytt Sverige. Verkligen. Kul att se. Och det börjar ju tisslas och tasslas lite nu i kvällspressen då. Mm. Vem som ska ta över. Vi vet att Graham Potter har tackat nej. Ja. Det var väl inte särskilt förvånande. Även om man liksom så här började minihoppas lite på det när hans tidigare assisterande, Björn Hamberg heter han, som han jobbade med, liksom öppnade upp dörren lite lätt problemt, att det kanske skulle kunna finnas ett intresse. Men så var givetvis inte fallet då. Så att Potter är borta. Och då pratas det om Per-Mathias Högmo, Häckens tidigare guldtränare. Och det är ett fullt rimligt namn, såklart. Med tanke på lång erfarenhet, bra resultat i närtid. Han har varit i landslag också. Han har varit i landslag. Gick inte jättebra, men... Nej, det får man säga. Men Norge hade ett dåligt lag också, måste sägas. Ja, men det gick ju absolut inte bra. Nej, det gjorde det inte. Och det ska man ju ta på allvar eftersom det är... Janne är ju runt på sin avskedsturné här nu då. Och pratar ju om skillnaderna på att leda ett klubblag kontra ett landslag. Mm. Och att det behövs olika typer av tränare där, kanske. Vad var de största skillnaderna?
just med tränar... Nej, men han sa väl det. Han var inne på det igår, att det överanalyseras alldeles för mycket i studios. Mm. Alltså över vad man kan påverka. Utan du har ju din... Du kan inte köpa in spelare. Du har ju ditt land att välja ifrån. Och det beror ju väldigt mycket på hur de går i sina klubblag och vilken form de kommer. Och sen får man jobba med det i några dagar. Och sen blir det vad det blir. Och jag köper ju mycket av det snacket. Samtidigt då, så i Jannes fall så slår han ju ifrån sig ganska mycket av ansvaret då. Han säger att han inte kunnat göra någonting annorlunda. Nej. Utan det blir ju lite, tycker jag, som ledare att slänga sin spelartrupp under bussen. Att... Man skyddar dem inte, utan han säger att jag har inte gjort något fel. Utan det är ni som inte riktigt har valt rätt klubbar och ni har inte fått tillräckligt mycket med speltid. Sen alla de här skadorna han fick i samband med Nations League, det är ju extremt olyckligt. Och jag förstår att det var svårt att få ihop den samlingen. Men det har hänt lite grejer sedan dess och spelare har fått speltid. Och det finns ju faktiskt saker som en förbundskapten kan göra. Samtidigt tycker jag, när man slår ifrån sig så där mycket, att man inte kan göra så mycket. Nej. Men hur mycket ska du ta åt dig av äran för när det gick bra också, undrar mig då. Ja. Alltså, om du inte kunde påverka då, vem var det som... Då spelar ingen roll vem som är förbundskapten. Nej, precis. Då kan vi sätta en AI-robot där som tar ut bäst statistik och bäst med spelminuter och så är det klart. Sen. Precis. Ja. Nu, han rabblar ju själv minuter på hur många... Mm. Han har ju stenkoll på vem motståndarlag. Hur många minuter... Men det gillar jag ändå. Jag gillar sånt ändå. Jag gillar att han... Vilken skräll att du tycker. Ja, men jag gillar att han kommer där i sista presskonferensen med ett dokument med alla resultat. Men där faktiskt petade Hugo Larsson ur, för där hade han ju många minuter i högsta ligan. Bara för att så tar vi in Olsen istället. Han har noll minuter i högsta ligan. Ja, nej, men så då, det blir ju lite, om man ska sitta och skryta över tidigare framgångar, vilket jag tycker att han ska göra, för det var imponerande. Men då kanske man ska ha lite självinsikt. Det är ju konsten som tränare att kunna ta åt sig äran när det har gått bra och sen också ta åt sig, eller ta lite skulden när det har gått dåligt. Skydda sina spelare, att det där kunde vi gjort annorlunda. Du är ju tränare av en anledning. Ja. Men du tycker inte att han skyddar sina spelare? Eller det poängterade han igår, att han verkligen alltid har tagit sina spelare till försvar. Men det gör han ju inte då. Nej. Eftersom han har inte... Alltså Sverige har ju upplevt de tre sämsta åren i... landslagshistorien nästan. Mm. Ja, jag vet inte, men det är tre riktigt tuffa år har det varit. Med två missade mästerskap ur Nations League. Och ja, det här senaste kvalet är ju det sämsta någonsin. Då är det klart att man som förbundskapten, om man säger att jag hade inte kunnat göra bättre. Jag har gjort en maxprestation. Mm. Sorry. Men ni kunde inte få en bättre prestation från mig. Mm. Tycker väl jag, varför är vi så dåliga då? Nej, men då är det ju bara spelarnas fel. Ja, men det måste man ju landa i. Ja, och Sverige är ju, jag menar, en tränare. För det kan jag också lite om att gå tillbaka till damsidan med Djurgården. Länge hade ju de ett väldigt bra lag. Mm. På pappret, jättebra namn. Men det gick inte. Det blev inget bra. Alltså, de fick inte ihop dynamiken, fick inte ihop lagsammanhållningen. Och det kanske är lite av de tendenserna kan man känna av i landslaget, tycker jag, som spelare. Att det är inte dåliga spelare. Nej. Och så här, ja, de har fått si och så många spelminuter. Ja, men... Det behöver inte bli, om du har fått noll spelminuter i ett klubblag kanske du är svinsugen på att spela. Och då, alltså, du kan ju komma, precis, och har du spelat jättemånga minuter kan du ju komma ganska sliten. Vi ser ju hur de här Premier League och Bundesliga-stjärnor som spelar var tredje dag. De är kommer ganska trötta tillsammans. Sen så klart att det är en fördel att spela fler minuter, men det kan ju finnas andra positiva inslag. Och sen just att hitta dynamiken. Alltså en mittback som är jättebra, kanske spelar... Jättebra med en ytterback som inte har fått så många spelminuter, men att testa den dynamiken ändå, för det är jättestor skillnad. Ja. Jag spelar ju inte bättre bara för att men Lotta har så många spelminuter och jag har så många. Det behöver inte betyda att vi spelar bra tillsammans. Nej. Så. Mm. Nej, men alltså, jag förstår att han lyfter fram det och vi förstår hur jobbigt han har haft det med skador och det är bättre när spelarna spelar. Men jag tycker också att man får ju faktiskt... Ta ut någon fräsch då. Ja, någon som är svintagg. Man får ju någonstans se vad man själv kan göra bättre också. Och det finns ju saker. Alltså, ingen är ju perfekt. Och det måste finnas någon form av självkritik i en sån här diskussion, tycker jag. Mm. Sen är ju allt inte svart eller vitt heller. Jag menar, under det här kvalet som du säger är sämsta någonsin. Det är ju, okej, Österrike borta och Belgien hemma är inte bra. Men Österrike hemma är ju, kan vi lika gärna vinna den matchen och... Blir det lite för mycket positiva ord kring den här matchen? För det är en andra halvlek som är men det är för låg lägstanivå. Men bara ju 90 minuter. Ja. Men där också, om de kan spela som nu är första. Mm. Vad är det då som gör att de inte kan? Nej, precis. Mm. Varför så har vi inte sett det oftare? Och jag tycker så här, Belgien-matchen, första matchen. Det var ju Belgien som bytte om. På tal om då den här ombyggnaden, hur svårt det är.
det var ju ett Belgien som kom dit. De hade ju spelat ett VM, ett fiasko-VM. Halva gänget, nu överdriver jag, slutade. Det var en ny förbundskapten. De hade inte fått spela ihop sig en enda match. Sverige kommer dit, vet hur viktigt det är. Och åker på 3-0. Ja. Det var ju inte bra. Men ja, vi ska inte älta det där allt för länge. Nu vet vi i alla fall att det är lite nya namn på gång då. Per-Mathias Högmo. Expressen kommer med Olof Mellberg. Honom har ju pratats om tidigare. Han är väl i ett... Jag kan tänka mig att de inte har tagit kontakt med honom. För han är ju i... Han ska spela kval ikväll och måndag med sitt BP. Sen har vi Jimmy Thulin. Sen kommer Tony Gustafsson upp. Ja, det läste jag igår. Och där reagerar jag. Alltså, erfarenhet. Han har ju liksom... Han har lyckats nu 2 år i Australien. Det är internationell erfarenhet. Men i övrigt är det ett väldigt svagt... Och ett USA också. Assisterande. Assisterande, ja. Men ändå. Jo, men att ta... Jag tycker man måste ha presterat mer över bredare front. Och det han gjorde i Hammarby, det är länge sedan. Absolut. Men det är inte tillräckligt imponerande. För jag tycker man ska få det jobbet. Ja, men jag kan tycka att många ibland... Nu känner jag inte att Tony Gustafsson är rätt. Men jag tycker många ibland stirrar sig lite för mycket blind på alltså, vad man har presterat i närtid. Jag tycker inte att... Spelminuter fast för tränare. Ja, men lite så här tabellplacering. Ja, det är klart att det är relevant. Men det är inte närtid. Det är ju en... Det visar att du är en bra tränare någonstans. Men jag tycker någonstans att det finns andra element som också är så alltså, intressanta för att du ska få det här förbundskapten jobbet snarare än bara att här, det är ett bra resultat. Då tycker jag nästan att det blir populistiskt val att här, han är ett bra resultat eller hon är ett bra resultat. Ja, men då är den personen intressant för förbundskapten jobbet. Jag tycker ändå att det finns... Det skulle vara intressant att sitta med. Alltså rekryteringen, hur det är, vilka som snackar och hur de snackar. Ja, exakt. Men jag tyckte att Andrea var ju här och hon var ju tydlig i vad de vill åt. Liksom. Att de ville ha en ledare som förstår den nya generationen. Som vet vad de vill spela för typ av fotboll och vad de är bra på. Mm. Inte den gamla föreningsmänniskan som har gått i Sverige alla år utan att man har en förståelse för den nya generationen som kommer upp och sen att det ska vara en matchcoach som kan göra skillnad på de här korta samlingarna för återigen då man har inte mycket tid att förbereda sig utan det är ju själva matchen som är viktig att vinna. Och nu gjorde det ju Tony det bra här med damerna i Australien men jag skulle vilja se en längre prestation. Jag hör dig i att man kan inte bara kolla på resultat. Men jag tycker ändå att det är ett viktigt inslag. Ja, jo, såklart. Ja, det är klart. Därför tycker jag Jimmy Thulin här hur han har byggt upp ett Älvsborg. Nu har han inte vunnit. Ja. Men han har ju ändå stått för en imponerande prestation. Och även Per-Mathias Högmo som dels gjorde det bra i Djurgården när han tog över dem. Han har gjort det fruktansvärt bra med Häcken. Hoppas jag bara att han får i sådana fall med sig sin ledarstab. Och sen är han ruskigt bra på att hantera media. Det är i och för sig Tony Gustafsson också. Mm. Ja, nej men så är det ju. Absolut. Det är en konst också. Det är viktigare än någonsin. Ja, men om man tar Janne, då, största problem under senaste året så har ju varit att få in nya spelare. Och det kanske är en konsekvens av att det är för kort tid man har att förbereda sig på. Att det är svårt att slussa in nya spelare. Och det är en egenskap en ny förbundskapten ska ha att kunna, om en spelare är formtoppad, att så här, ja, men då ska vi slänga in den spelaren och, och du ska kunna förbereda den spelaren på kort tid, även fast den spelaren inte har varit med så mycket tidigare. Ja. Nej, precis. Och skapa en miljö där man känner att jag kan komma in, jag är het nu och jag kan faktiskt gå in direkt. Ja. Och att det inte behöver vara de här långa processerna. Att det är en Martin Olsson som står där igen. Trots att vi har något som är het där bakom. Utan att det ska finnas en möjlighet för en... För en ja, men som Hugo Larsson nu som är ordinarie i Bundesliga efter att ha gjort det väldigt bra i Malmö FF. Jag tycker att det ska finnas utrymme för att en sån spelare ska kunna kliva rätt in. Ja, landslaget är ju lite, vilka är bäst nu? Ja. Eller under den korta perioden. Nej, och det blir ju så här, det är lite, den har spelats ju så, då är man tillbaka till snacket. Och typ att man inte har den här förberedelsetiden, att hon vet hur vi spelar, då tar man med trygghet. Än att börja om. Ja, exakt. Men. Ja, men exakt. Och det är det som Olof Mellberg kanske talar för honom. Han har ju inte varit tränare i förbund. Han har inte varit förbundskapten. Ja. Men däremot har han ju väldigt många landskamper. Mm. Mm. Så han vet ju förmodligen vad som krävs under den här korta perioden för att få ihop det. Ja. Och sen har ju han, till skillnad från andra storspelare som har nämnts, tänker på Henrik Larsson, som också då, det pratas lite om att det är några på förbundet som är intresserade av honom. Vi har Fredrik Ljungberg. Men det är att de har ju egentligen för lite erfarenhet av att vara tränare, tycker jag. Ja. Alltså Olof Mellberg har ju ändå gnuggat på här nu. I BP, i 2 vändor och tidigare även Helsingborg, även om inte det gick jättebra. Så jag skulle nog ändå hålla... Även om det är väl vad alla landar i, det finns inget sån här klockrent val. Nej. Att den där
ska vi ta. Nej. Utan det är, har de det är många på tapeten. Nej, men de vill väl ha tidigt Q1 säger de. Mm. Att träningsmatcherna drar igång där i mars och då hoppas man ju såklart att ha någon på plats. Mm. Och jag tror väl att nu när de börjar träffa folk att vi nog kan ha någon på plats här. De har ju bra, det som är bra är att de har mycket tid nu för kvalet drar väl igång nästa höst. Väl, så. Precis, men man, det är ju tacksamt om personen i fråga är på plats i och med att vi har träningsmatch. Ja, jag menar inte att man ska anställa ny tränare i juni, ja. Men att man ändå... Man, ja, det är ju som för att kvalet drar igång i mars. Nej, det är väldigt tacksamt. Nu hörni, ska vi ringa upp vår första gäst för dagen. Som jag inledde programmet med så är det ju lite av kvaltider då. Det är många lag som ska få sitt öde bestämt här de närmsta dagarna. Och det innebär ju såklart en stor ångest och nervositet bland supportrar. Och nu ska vi faktiskt ringa upp Skövdes näst. Jag säger näst. Största supporter, för det finns ju faktiskt en som slår honom. Igår kväll då så drog kvalspelet igång för toppen från Division 1 och botten i Superettan. Skövde AIK då med Tobias Linderoth i spetsen inledde på bortaplan mot Falkenberg. 2-2 blev slutresultatet efter en sen kvittering från hemmalaget i 97:e minuten. Oj. En riktig käftsmäll. Och hur som helst då så har vi med oss nu då Skövdes näst största supporter. I hans Twitter- profil står det nämligen följande: lever för Skövde AIK och har en förkärlek till gräsrotsfotbollen, är på jakt efter min första perfect season. Jag kan bara ana vad det innebär. Vi säger god morgon och varmt välkommen tillbaka till Fotbollsmorgon, Simon Lindgren. God morgon, tack så mycket. Du har det inte blivit perfect season nu? Det ser så ut i alla fall. Det är bara sista matchen nu på söndag kvar. Det ska mycket till att du inte är där, va? Ja, men nu är semestern löst och nu är det ingenting som hindrar mig. Nej, det skulle vara den där förkylningen då som kanske är på G här då. Men då får någon bära dit dig. Du måste såklart vara där. Men vi kan väl börja med gårdagens match då. 2-2 borta mot Falkenberg. Det är absolut inget dåligt resultat att ta med sig. Men jag kan tänka mig att det är extra surt då med tanke på kvitteringen så sent i matchen. Ja, det går inte att vara nöjd när man sätter in mål i 97:e minuten när det var femte tillägg, men... Det är klart, 2-2 på förhand hade man absolut tagit. Det är ett bra resultat. För oss som inte såg matchen då, var det ett rättvist resultat eller skulle det vara Skövde som skulle vinna den här matchen om man ser till prestationen? Nej, men det var en matchbild som vi sett många gånger tidigare under året med oss där. Vi är lite bakatryckta, men vi är starka på fasta situationer och vi är snabba i omställningarna. Nej, Falkenberg skapade en del också, men 2-2 kändes egentligen logiskt. Ja, och du har känslan av att ni bör lösa det här på söndag då, inte? På hemmaplan är vi jättestarka. Det är väl fem raka segrar vi har hemma på IP. Så det känns jämst så bra. Mm. Jag fick reda på slutresultatet tack vare dig via din Twitter. Så såg jag bara att det stod dra åt fucking helvete. Ja, men det är en rimlig reaktion. Ja. Jag är inte jättenöjd igår. Nej, jag förstår det. Men du kanske har lugnat ner dig nu då och fått sova på saken och det känns bättre inför söndag. Men hur många var ni på plats igår då? I Falkenberg från Skövdes sida? Ja, ibland är det bara jag och farsan så är det mer än det. Men det var ju en full buss och några personbilar så 70-80 stycken kanske. Bra där. Ja. Är du och pappa som har... varit igång här med arrangemanget och sett till så att så många kunnat ta sig dit? Delvis. Den här gången var det en av de andra som roddade den bussen, men försökte dra i alla trådar och locka och nästan tvinga folk med. Men hur har den här säsongen varit för dig som supporter? Jag tänker ni har ju varit, det har varit kört för Skövde länge. Ni låg sist och ni var uträknade och sen får ni börjar ni vinna massa matcher och så hamnar ni på den här valplatsen. Är det som liksom en andra chans att ni har inget att förlora här kvalet? Eller hur känns det när man går in i ett sånt här kval? Ja, alltså den hösten vi gör är ju fullständigt fenomenal. Liksom inte ens jag själv trodde ju på att efter halva säsongen. Men det är klart, en jättestark höst, det gör ju ingenting i slutändan om vi torskar nu på söndag. Men det är klart, vi går in med en fantastiskt bra känsla och vi kommer lösa det.
Hur var det att vara på plats igår då, vädermässigt, att gå på fotboll nu i slutet på november? Och vi hör ju på din hosta här att det måste ha varit kallt igår. Ja, det blåser ju som fasen där nere på västkusten, men det var inte så farligt. Lite värmande enheter i kroppen, så gick det än så bra. Ja, det är nog rätt melodi. Hur många lager på lager körde du då? Tre tror jag. Ja, så det är bra. Du är rutinerad helt enkelt. Men vad skulle... Precis. Om vi tänker oss det värsta tänkbara här på söndag då, att ni skulle förlora matchen och åka ur Superettan. Hur mycket skulle det slå mot ditt och din pappas supporterskap, tror du? Hur skulle det se ut att följa Skövde AIK i Division 1 på nytt då? Ja, det är såklart var tråkigt, men man är ju alltid där. Liksom vi var ju nere, väl nere i tvåan och var nere i ettan. Vi är inte vana vid framgångar i Superettan, så det är bara att köra på i så fall. Mm. Hur ser du på, de ska väl lägga om eller byta gräs till konstgräs på hemmaplan? Ja, det är ju planen, eller var ju planen. Kommunen kom ut med ett pressmeddelande nu i måndags att renoveringen av IP kommer skjutas upp med minst ett år. Vilket betyder att även om vi klarar kvalet så har vi kanske bara 2024 kvar i Superettan. För om vi inte får förlängd dispens så tvingas vi spela våra matcher på Rås. Och det klarar inte klubben ekonomiskt. Då måste vi dra oss ur serien då. Så det är en jävla käftsmäll. Okej. Okay. Ja. När väntas besked kring det då? Vet du det? Alltså, nej. Frågan om dispens kommer komma upp nästa år om vi är kvar då, men... Det var några underbara pensionärer som överklagade renoveringen av friidrottsanläggningen som skulle flyttas. Så då till följd så blev även renoveringen av IP också uppskjuten. Ja, jag förstår. Ja, vi håller tummarna för att det där löser sig. Men vi nämnde ju här att du är ju klubbens näst största supporter. För den största är ju nämligen din far Kurt då, som igår gjorde sin 100:e match på plats på läktaren. Det är 100 raka matcher, det är ju otroligt facit. Hur stolt är han och hur ska du stoppa honom? För din del handlar väl om att ta sig förbi här, känner jag. Ja, det lär jag nog inte göra. Nej. Så länge jag får, ja, han lär vara på plats. Så länge jag har plats så det lär nog inte gå. Nej, men det är väl ganska, det är väldigt starkt. Ja, det är enormt och det är väl ganska kul att ha med sig någon också. Hur många raka har du? Närmare väl 50 tror jag. Ja. Ja, det är starka papper helt enkelt. Ja, det är väldigt imponerande. Vad säger du om motståndet av Falkenberg? Är det ett lag som skulle, tror du, kunna hävda sig i Superettan, eller var du inte imponerad av det du såg? Det var ju ett tag som vi hade med fina mot. Ja, precis. Nej, jag tror nog att det skulle varit ännu bättre igår faktiskt. Med tanke på vilken fantastisk höst de också har gjort. De har typ 20 raka utan förlust eller någonting. Mm. Men nej, går de upp på sätt nu, nykomlingarna från ettan har ju varit väldigt starka när de gått upp, så skulle de lyckas fuska sig upp så kan de säkert göra det bra. Mm. Ja, intressant. Vi håller ju såklart tummarna för Skövde AIK här i sista matchen då för säsongen, givetvis då. Lindroth med både... också. Ja, det blir Lindroth, Varberg var på honom här näst. Vad känner du kring det då, att Lindroth drar? Han gjorde ju en fantastisk fjolårssäsong, men lite sämre i år då. Vad tycker du om att han lämnar skeppet? Nej, det är väldigt trist där. Han har gjort ett helt otroligt jobb att ta upp oss i ettan och gav oss en fantastisk debutsäsong och är på väg att göra en väldigt great escape här. Väldigt sympatisk människa också, väldigt trevlig. Nej, det är trist där. Vi pratade med sportchef här tidigare. Han sa att det var lite olika namn på gång då, beroende såklart då vilken serie ni spelar nästa år. Vem har du som drömersättare? Har du funderat något kring det? Det är svårt. Det lär inte bli ett lika profilstarkt namn som Linderoth. Jag kan inte tänka mig att vi lyckas lösa igen, men nej, jag vet inte. Per Ostermo är fantastisk. Jag har full förtroende för att han löser en suverän tränare. Du är i alla fall på plats oavsett vem som leder laget, kan jag tänka mig.
Absolut. Ja, härligt att höra Simon. Nu får du kurera dig då, så att du kan vara på plats här på söndag då, och stå för en perfect season och även en great escape då, får man ju säga. Ja, verkligen. Med tanke på hur illa det såg ut för Skövde här i somras. Vi i Fotbollsmorgon håller tummarna för er och önskar er lycka till med arenan här också, så hoppas vi att ni är i Superettan nästa säsong. Det låter bra. Tack så mycket. Trevlig helg. Tack så mycket. Detsamma. Hur långt ifrån har du varit en perfect season i år? Ja, det är några matcher. Ja. Tyvärr. Ja, det är... är det ett mål? Jag tänker mig att ni har några sådana i Bayern, va? Ja. Som är på plats varje match. Ja, jo. Det är Simon, jag tänkte precis. Jo, det finns Simon Sandström är ju Det är nummer ett. Ja, jag tror nog det. Ja. Och sen vill man ju inte glömma nämna några andra, men det var en av dem. Ja. Säkert flera. Men det är en jävla respekt alltså. Ja, det är riktigt coolt att göra och få ihop det. Ja, ja, vad heter han nu i Djurgården? Lundin, va? Ja, vad är det, 800? Där kan vi snacka om. Han har inte missat en match på... Ja, det är 20, alltså, men då lever man ju för det. Eller? Ja. Alltså, lägger all semester och allting. Ja. Ja. Jäkla pustande för att få ihop det om du ska kunna ha ett vanligt jobb vid sidan av. Och han hade väl sambo också, va, som hänger med ibland på matcherna. Det gäller att ha en förstående. Och jag tycker många de som kollar oss har också barn. Liksom. De måste ju ha, som du säger, väldigt förstående på hemmaplan. Respektive. Och ta med barnen när de blir tillräckligt stora. Ja. Vad är närmast du har kommit en perfect season, Fabbe? Jag? Jag vet inte, kanske... Nej, det är nog långt ifrån. Ja. Kanske 10 matcher ifrån någonting. Ja, men det var väl inte, var det så långt ifrån, eller? Nej, kanske inte. Jag vet inte. Bortamatcherna är ju slitsamma liksom. Ja. Det är ju, alltså min bästa säsong var ju faktiskt Superettan 2005. För då var ju också matchen lite närmare. Det är ju tacksamt när man kunde. Då hade vi Norrköping, vi hade Örebro, vi hade Västerås. Och så körde man några längre också. Och alltid på plats hemma. Då är man lite närmare. Men nu i Allsvenskan så är det lite... I år får vi visserligen upp då Västerås. Guys, Göteborg är egentligen inte så långt bort. Det fixa. Ah, ja. Det är ändå roligt, alltså, lätt att ta roligt ställe och lätt att ta sig. Ja, ja, absolut. Men det är Djurgården då, antar jag. Ja, det är Djurgården. Eller Sirius. Ja. Det är det jag tänkte, för när vi snackade Sirius här förra veckan lät det som du var. Ja, nej, det är jag inte på. Du hade inte koll på att Fabbe var Djurgårdare. Nej, men han har ju druckit ur den där koppen. Ja, ja, precis. Något konstigt har det varit. Det får man ju... Och läste Bosses bok på en kväll, va? Ja, eller om du gjorde det. Han misstänker att jag inte gjorde det. Nej, det var... Sina gjorde du det då? Eller liksom bläddrade du förbi någon sida här? Ja, här var kanske. Men, men nej, jag kan ändå hävda att jag läste boken. Vi ska alldeles strax då ringa upp ÖIS-supporten. Nej, vi ska göra det faktiskt alldeles nu då. För det var ju ytterligare en match då. Nordic United... mötte ju Nordic United är inte jätteanrikt. Det får man då säga. Får man säga. Men däremot motståndarna på andra sidan, ÖIS, är ju betydligt större i svensk fotboll. Och precis som Skövde då, så spelar ju de för att försöka hålla sig kvar. Samtidigt som Nordic United och Falkenberg slåss för att klättra upp från Division 1-träsket och ta sig in i... Fotbollens finrum är ju allsvenskan, men jag vill ändå hävda att hela svensk elitfotboll är något form av finrum. En viktig 1-0-seger på bortaplan för ÖIS igår då, och på söndag så ska ju allt avgöras hemma då på Gamla Ullevi. En som sitter på nålar är ÖIS-supportan Esaias Isak, och nu är han med oss på länk. Vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tack, tack. Du, det har ju varit, det var en härlig gårdag, men jag tänker att vi tar oss tillbaka ännu längre och försöker att summera hela den här säsongen. Det måste ha varit kämpigt för dig. Ja, det har ju varit ganska trögt till att börja med, men tyvärr så mörksade som har ju vant sig att det har varit lite stökiga år. Så vi hoppas att det blir en snygg upplösning här på söndag. Ja, var du på plats igår eller hur följde du? Nej, jag hade tyvärr ingen möjlighet att vara på plats, men jag följde den klassisk man är på text-tv. Ja, okay. Den gillar man ju ändå. Men den gick väl att ta del av rörligt också, antar jag? Ja, det var väl TV4. Ja, tror jag. Men eller om det gick på ettan play. Ja, just det, ettan play. Men en stabil 1-0-seger, men om vi tar oss till hela säsongen då, vad är det som har gått snett enligt dig?
Ja, du, jag önskar att jag kunde ge dig svaret på det, men jag vet inte. Alltså, truppen när den sattes såg jättebra ut i januari. Men sen vet jag inte, det har inte stämt spelet riktigt. Men jag tycker att nu på de sista två matcherna så har de ju spelat väldigt bra. Och vann ju mot Landskrona borta bland annat och vände. Men i övrigt så är det, jag vet inte, det har sett ganska liknande ut under flera år tycker jag. Så att det, man hoppas att man löser det på söndag och sen kan man liksom ta nya tag och kanske jobba lite mer långsiktighet vad det gäller tränare och lite den biten. Det här med, jag har inte riktigt förstått vad som hände med Jeffrey Aubin, men man kan väl konstatera att det blir bra med facit i hand. Ja, alltså jag vet heller inte egentligen vad som hände, inte mer än det som stod i media, men han valde ju att säga upp sig och sen så ville han fortsätta, men som jag förstod så sa styrelsen att han ja, att de ville ha andra på den positionen. Men det är klart att de har presterat bra nu när de här två sista matcherna, men det var ju också måstematcher, så att vet inte, det kanske hade blivit bra även med han vid rodret de två sista också. Det är så svårt att säga Ja, sånt. men det är så speciellt att en tränare avgår eller får gå när det är två omgångar kvar. Ja, men det var väl det här med att han skulle sluta efter säsongen och så ville han vara kvar och leda laget, men då kände väl ledningen att det var en ganska bra tillfälle att nej, bort med dig, så provar vi att få lite effekt av att få in nya ledare då. Så att, men visst, det är klart det är märkligt med en match kvar att man gör en förändring, men hittills då, två matcher, två segrar. Två var det, två var det. Ja, två och dubbla segrar va? Ja. Så tre matcher, tre segrar. Och det är ju starka papper ändå. Men du, vi pratade Absolut. Tidigare med en Skövde AIK-supporter här, och det är väl klart att de vill vara kvar i Superettan, men där kanske inte är lika viktigt som jag antar att det är för ÖIS att vara en del av svensk elitfotboll. Det måste väl vara ovärderligt. Ja, det är det ju. Alltså, säkerligen rent ekonomiskt och sen också vill man ju tillhöra elitfotbollen och det blir också, det är ju ganska tråkiga matcher i ettan. Även om de är ganska nära så är det ju trist. Man har ju varit där och åkt runt i Trollhättan, Ljungskile och allt vad det är. Så att den vill man ju undvika igen. Och sen känns det ju också, måste vara frustrerande med tanke på att Göteborgsfotbollen är ju på uppgång. Visserligen har ju Göteborg, IFK Göteborg har haft sina problem men lyckades ju lösa det i slutet. Men vi har ju Gais som tar klivet upp, vi har Häcken som är ju ett etablerat topplag och slåss ut i Europa. Och så har vi Utsikten då som spelar kval i kväll. Känner man sig lite ensamma här i att det är en fiaskosäsong? Ja, alltså personligen tycker jag är lite så, ja. Man ville ju, hade hellre spelat då den matchen som Utsikten ska spela än att spela negativ kval. Så att, men jag tänker att, eller jag hoppas att om man vinner på söndag, klarar sig och tar liksom nya omtag. Det ska ju sätta sig en ny tränare, en ny klubbchef och en ny sportchef tror jag det. Jag tror det är tre tjänster som ska sättas till. Så att, jag tror ändå att ÖIS har en väldigt, väldigt god framtid för sig. Men saker och ting måste sitta och jag tror att man måste också jobba långsiktigt och kanske behålla en tränare även när det blåser. Ja, det kan nog vara klokt. Söndagens match då, är du på plats då och följer laget? Jajamän, då är jag på plats och jag hoppas att det kommer mycket folk. Sen känns det ju konstigt att spela kvalfotboll liksom en månad innan jul. Det är lite som hockey-VM i maj liksom. Ja. Det är bara att gilla läget och stötta killarna. Hur tycker du att stämningen runt klubben har varit ett tufft år som detta? Är det, liksom, är det fortfarande okej uppslutning eller känner man att många supportrar har fått nog och tappat intresset? Jag kan uppleva att det har varit lite frustration bland supportrar för att man har varit med i så många år när man sett att den här truppen ser kanon ut och försäsongen har varit bra många gånger och sen så har det liksom bara blivit platt fall. Och det som har varit lite frustrerande kan jag själv känna, det är när man har tappat ledning liksom, så här, på tilläggsminut. Det har hänt några sådana matcher och då går luften ur en lite och sen så kommer man tillbaka till nästa match och är det liknande scen och så. Så det har väl gjort att folk har blivit frustrerade och ja, lite vansinniga en del också. Men ja, det är viktigt att stå där även när det går dåligt. Man kan inte bara hänga när det går bra heller. Din bild av ÖIS då? Nu har ni varit utanför Allsvenskan i ganska många säsonger. Men det är ju en klassisk klubb som jag, när jag växte upp med ÖIS, så är det ju att de absolut ska vara en del av Allsvenskan. Hur känner du kring det? Är fortfarande ambitionen att ni en dag ska vara där? Eller känner du bara att nu handlar det bara om att försöka etablera er i Superettan? Hur ser du på framtiden? Jag tycker
Alltså jag tycker nog att man ska sticka ut taken och ta steget upp. För det är som du säger, det är där ÖIS är hemma. Och jag menar, det är flera lag som har lyckats gå upp genom åren, som Värnamo, Varberg, ja, även Varberg åkte ju nu då. Så att jag tycker nog att det finns potential att komma upp. Sen så ska ju allt klaffa, resultat. Och Superettan är en väldigt klurig serie. Det är liksom... Alltså vem trodde att de här lagen kanske skulle gå upp under året? Eller jag trodde i alla fall inte det. Eller att utsikten skulle ligga på kval. Så att det finns alla förutsättningar. Det gäller bara att man träffar rätt med, ja, vad det nu kan vara för något. Allt från truppbygge till få resultat med sig och vice versa. Men inte det som har varit problemet då? Att man har haft uttalade mål att man ska gå upp. Man har den självbilden att vi ska spela i Allsvenskan. Kan inte det ligga klubben i fatet? Jo, det kan det väl göra. Jag tror att det som kan ligga i fatet, det kan väl vara historiken, att man är en anrik klubb och hela den. Men jag tror också att man måste skapa nya historier. Det var ju trots allt 14 år sedan vi var uppe i Allsvenskan, och man måste skapa ny vinnarkultur och ny historia och inte bara hålla sig kvar precis via kval. Detta är andra året vi håller oss kvar. Förhoppningsvis håller oss kvar via kval då. Så att den stämpeln måste man ju försöka få bort och liksom kanske ligga på övre halvan och sen stegvis ta upp laget upp till Allsvenskan. Om vi släpper fotbollen och tar oss till något betydligt viktigare och tråkigare, så är det ju att din bror David Isak fortfarande sitter fängslad sedan 2001 i ett eritreanskt fängelse. Vad är det senaste du kan ge oss kring det? Ja, det är inte så mycket egentligen. Vi kämpar allihopa, familjen och resten av världen, men många runt om i världen. Men fortfarande så har vi liksom inget nytt, och de ger inte oss den informationen vi ber om, som vi har sagt i 22 då, alltså den eritreanska myndigheterna. Men där är också ÖIS inblandade. Vi har ju kaptensbinden som Marcus Haglis-Angreber, det är ju David-loggan på då. Ja. Det står Frida Witt på den. Så att där är också klubben involverad. Mm. Men i övrigt så, nej, inget nytt, men vi kämpar på. Liksom, Ni känner inte att det är, liksom, det är inga framsteg så, utan att ni fortsätter kämpa men får inte mer så mycket därifrån? Nej, precis. Det är de eritreanska myndigheterna som förvägrar oss något svar, och då blir det jobbigt att få någon information när de bara är knäpptysta hela tiden. Men det är kämpigt. Jag vet egentligen inte vad jag ska säga. Man har egentligen samma svar som man hade 2001, att vi försöker men vi får inget gehör. Nej, jag förstår. En otroligt hemsk situation som ni befinner er i, och framförallt då din bror. Vi håller tummarna för en lösning där. Ja, och så tackar vi dig så mycket för att du ville vara tack med denna morgon, och önskar dig lycka till här nu på söndag då, så ser ni till att ÖIS stannar kvar i Superettan. Ja, det lovar jag nästan. Eller jag det är bra. Det fixar ni. Trevlig helg på dig. Tack. Ha det bra. Detsamma till er. Hej. Toppen, då tar vi oss vidare då. ÖIS måste ju såklart vara en del av Superettan, Fabian Åstrand. Till att börja med. Ja, nej. Annars, de finns ju ett annat exempel dock, när det kanske är bra att vända i ettan. Ja, precis. Jag som åkte ur och exakt. Tar hela vägen upp sen. Men ja, absolut. Jag kommer ihåg när de åkte ur 2009 där. Det var ju när Djurgården och Örgryte just det. Också, den där platsen. Jag var på plats på stadion då när Djurgården vann och Kebba Sesay spelade på topp. Var det när det var 9 man? Ja, då vann Djurgården. Det var viktigt, den 3 poängen. Kan man konstatera. Jag tänkte så här, vi ska ju lite senare ska vi prata om Europamästarna som drar igång, och vi har gjort en otrolig rekrytering till vårt lag i vardagslaget. Det är ju nämligen som så att efter tuffa förhandlingar så är ju Julia Ekholm klara för laget tillsammans med mig, Myggan, Fjäll och Robin Berglund. Och vår primära uppgift, det är klart att vi ska vinna hela skiten, men framförallt då att slå helgänget. Precis. Där vi har far och son Ahlstrand då, som har fiskenamn. är ni ju. Ja, men ni kommer ju prenumerera
i rollen att vara den kupong som ni väljer bort varje vecka. I min känsla. Det vore taskigt mot farsan att prioritera bort hans kupong första veckan. Ja, men det är ju upp till bevis. Alltså, det är inte så att man väljer, utan den som är sämst. Ja, just det. Det är ju så, det är det som är sämst. Du kan ju inte räkna spelminuter där. Hans Olsson, 13 rätt, det väljer vi bort. Nej, så funkar det inte. Utan ja, det är ju bara så, det är så, prestera eller dra. Ja, precis. Den gamla devisen gäller ju där. Bra, och sen har ni ju Sabri som har mycket stolpe ut för stunden. Ja. Och hög svansföring. Absolut, alltid hög svansföring. Det är lite... Tufft att manövrera det laget. Ja, nej, precis. Ja. Men han blir inte ledare där. Det är vem är ledare då? Nej, jag har inget med ledare att göra där. Nej. För att jag glömde lämna in en kupong förra året. Så det får inte hända igen. Det blir väl vår utmaning. Eller, jag låga förväntningar? Nej, det gör inte det. Det är ordning och reda på dig. Ber man om en bakelse, då får man det. Då får man det. Var det bakelse förra fredagen? Ja, du men missade nej. Det. Jag gjorde två. Helt fantastiska. Först var det ju saffrans cookies som var helt otroliga. Sen gav vi ju på den här chokladkakan efter programmet. Den var ju livsfarlig. Det var det. Ja, den där. Jag tog ju en slice och kände direkt att här vill jag mer av. Ja. Men jag höll mig borta. Men sen kom jag tillbaka på måndag. Då var det ju bara en pytteliten slice. Men någon som inte hade vågat ta den sista. den blev men den missar man. Ja. Men du är laddad såklart inför Europa. Ja, otroligt laddad. Det ska bli jättekul. Ja, jag tänker så här. Vi ska prata nämligen med Europamästaren Mattias Falk. Pingespelaren ska vi ringa upp. Mm. Och han är även vass inom betting då. Så han ska vi ju också slå då, i den här tävlingen. Men innan vi går på reklam så kan vi väl kika på helltrippen. Som undertecknad har knackat ihop. Och här brukar Julia rygga mig. Får se om jag får med mig Lotta på tåget här då. Även om det inte är jättemycket klir i kassan. Men det är ju en tia in och det är ju det är spänningen man vill åt. Ja, i det här fallet. Roligare att kolla matcherna. Ja, precis. Det blir lite roligare att kolla matcherna då. Och trippen då är ju från Oddset. En produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Och vi håller oss till Premier League. Kolla att QR-koden funkar. Men det är viktigt, eller? Det är jätteviktigt. Och det brukar den ju göra. Men det är ingen allsvenskan på menyn. Och då håller jag mig till Premier League. Och det ska bli väldigt kul att det drar igång igen. Jag spelar Brighton mot Nottingham Forest. Brighton har ju inte vunnit sedan den 24 september. Men nu har de fått ett välbehövligt landslagsuppehåll. Även om några spelare har varit iväg på landslagsuppdrag. Nottingham Forest saknar sin stora stjärna, Avonji. Som är startar på topp. Han har gjort en jättebra säsongsinledning. Han är borta 3-4 månader. Det är ett hårt slag. Nottingham Forest är starka på hemmaplan. Men de blottar så mycket där också. De kliver framåt och det kommer passa Brighton. Så nu blir det första segern på över 2 månader då för Brighton i Premier League. De har ju vunnit matcher i Europa League då. Jag håller dem som ett klart bättre lag än Forest. Sen kommer vi ha årets mest givna överspel. Över 3 kassar mellan Tottenham och Villa. Vi har ett Villa som älskar omställningar. Vi har ett Tottenham som står högt med sin backlinje. Och här kommer det bli målfest. Ja. Vad säger du, Fabbe? Nej, jag antecknar och noterar vad du säger. Mm. Mer. Så får vi se om du hänger på. Alltså får vi se om jag hänger på. Ja, nej, men det här överspelet. Och det är över 3 som gäller. Vilket innebär att blir det 3 mål i matchen. Alltså att det blir 3-0 eller 2-1 åt något håll. Då får man pengarna tillbaka. Så då förlorar man inte. Men däremot blir det 4 mål i matchen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni fattar. Då rättar vi det här spelet då. Sen då avslutningsvis så har vi ju Luton Town mot Crystal Palace. I Crystal Palace är Esse tillbaka. Har du koll på honom, Fabbe? Esse? Ja. Nej, det skulle jag inte ljuga. Nej, men du har hört namnet och sådär. Men du har inte sett honom. Nej, eller så har jag ju sett lite. Ja. Men jag skulle inte säga att jag har någon speciell. Det är ju en Axel Insulander favorit. Mm. Han har pratat väldigt mycket om honom under en längre tid. Jag har ju följt honom också. Men inte varit lika lyrisk. Men det är jag nu. Han är otroligt bra. Han kommer bli landslagsspelare. En jäkla tuff konkurrens där på de där platserna. Men han har börjat explodera här nu. Och bara det att han är tillbaka och att Crystal Palace är ett betydligt bättre lag mot en Luton. Det räcker ju. Ja. Så att där har ni trippen. Hur lätt det är, Lotta? Vad sa du? Hur lätt det? Får jag med dig? Ja, hur lätt det? Har du klickat in QR-koden?
Ja, jag har ju inte så där jättebra koll på Premier League. Så men det har ju jag. Ja, precis. Så jag litar på det. Ja, bra. Ja, jag tycker det. Ja, ja. Ja, nu måste vi kliva över 10 snart. Alltså jag 10. Alltså, i odds. I odds. Ja, men det viktiga är väl att vinna här, känner jag. Så att jag får med mig alla på segertåget. Så du får med mig igen? Ja, du kommer inte vara med, eller? Det här kommer jag med på. Ja, vad bra. Ja. Och Europamästarna. Och jag är lätt att få med. Eftersom Nej, men du kommer känna att du sålde in det bra. Från och med nu så blir det varenda helgtrippel då. Absolut. Bra! Vi har ju regler som gäller, va? Mm. Och villkor. 18 år gammal, stödlinjen.se om man upplever problem med sitt spelande. Tack till Svenska Spel och Oddset för detta. Och med de orden då så tar vi en kortare paus. Men när vi är tillbaka, då ringer vi ner till Göteborg igen. För då har vi Ola Larsson, teknisk direktör IFK Göteborg med oss. Så häng kvar. Kära publik, idag så vill vi hylla lagets största stjärna genom alla tider. Som under sin tid i klubbens historia bidragit med fler mål än någon annan. Det är en stor ära för mig att få visa vår uppskattning och föreviga detta ögonblick. Klubbens största stjärna som burit fram laget från läktaren år efter år. For those on the sidelines, football is the relentless pursuit of progress. It's about developing a vision that can be built upon year after year. That's why searching for the next wonder kid never stops. Perfecting your tactics never stops. Finding your winning edge never stops. Progress never stops. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Där är vi tillbaka i fotbollsmorgon fredag. Jesper Hoffman heter jag, om ni missat det. Fabian Ahlstrand sitter bredvid mig och sen har vi Julia Ekholm. Lotta var tvungen att sticka på träning. Ja. Det måste vara tungt, va? Och träna nu när guldet är hemma och det finns inget Europaspel. Och det är kallt ute. Nej. Ja, jag personligen älskade jag novemberträningen. Det är klart att du älskade de träningarna. Det var då man var formtoppad. Ja, jag kunde tänka mig det. När de andra gett upp. Du vet när det är en träningsmatch i november och så är det några provspelare som ska in. Då var jag fan bäst. Det var ju kanske det. Det kanske därför det inte räckte hela vägen. Det gjorde att det inte räckte hela vägen. Du ska ju vara som bäst under säsong, inte efter. Nej. Men jag kan tänka mig att då provade du på lite tvåfotare. Och pressen satt inte från kollegorna. Slappnade av lite. Man var nog få som gick in helhjärtat runt här. Nej, men det kan jag tänka mig. Nu hörni, tar vi oss vidare ner till Göteborg då. Eller om han är där fortfarande. Jag kan tänka mig att han är där, för det är ju händer ju grejer nere i Göteborg såklart, och de har ju lyckats lösa det allsvenska kontraktet. Det hade ju kunnat vara kval ikväll som gällde, men Oskar Karlén ville ju annat. Adam Karlén. Varför sa jag Oskar? Det är ju handbollsspelaren. Ja. Mm. Han heter ju faktiskt Adam. Och Per har slutat med handboll. Ja, nu fick vi rätt på grejerna. Han skrattar där borta, vår nästa gäst. Jag tror att han förstår att det är lätt att välja fel. Ja, det är lätt att välja fel. Även om han kanske hade valt Per då. Men hur som helst, efter flera år i Brommapojkarna, några år i Hammarby och några månader i IFK Göteborg är han nu tillbaka i Fotbollsmorgon. Blåvitts tekniske direktör Ola Larsson, varmt välkommen tillbaka till Fotbollsmorgon. Stort tack. Har du sagt fel någon gång eller har du koll på förnamnen på dina spelare?
honom har jag koll på. Däremot när han gjorde avgörande målet, att få ett målet, så var det lite snurrigt även i mitt huvud. Liksom. Så jag glömde bort vad han hette faktiskt. Ja, jag förstår det. Så att, jag förstår ditt snurr. Men du, glädjen där då vid 2-1. Jag har sett något klipp på dig. Det kändes som att det var ganska många kilon som försvann från dina axlar i samband med det målet. Ja, alltså var enormt. Jag visste faktiskt inte att jag kunde känna så där. Det var faktiskt fullständigt galet. Och Hannes Stiller som jag jobbar med väldigt tajt, han beskriver som att han har glömt bort vad som hände. Det är liksom 15 sekunder som bara försvunnit. Det går inte att beskriva. Nej, vad fint. Och fint också att du har tagit dig Göteborg till dig på så snabbt, på kort tid. Hur kommer det sig, tror du? Ja, så man är ju, det här är ju dygnet runt jobb liksom, så det är klart att du lever ju med det här hela tiden. Och det som har varit mitt problem lite, eller det som jag har försökt att göra, det är att vara ganska analytisk och hålla mig ifrån, och för att kunna liksom utvärdera situationen sådär. Men mot slutet är det omöjligt att värja sig mot de här känslorna som har kommit upp. Framförallt veckan innan matchen mot Varberg var liksom helt omöjligt, ska jag säga, att värja sig mot de här känslorna. Och det måste ha varit jobbigt, för det har varit så här en jag vet ju själv, jag har ju följt ett lag nära som också har varit i samma situation, men du som har jobbat i det har ju varit en berg- och dalbana för IFK Göteborg. När du klev in kändes det så i somras utifrån att men det här är hopplöst, för Göteborg kommer inte fixa det här. Sen gör ni massa bra värvningar, ni gör en tränarrokad som ni får träff på, och Göteborg börjar spela betydligt bättre, resultaten börjar trilla in, och alla konstaterar att nu fixar Göteborg det här. Men så börjar resultaten gå emot igen mot slutet, och några sämre prestationer, och sen är ni skiten på nytt. Har jag en korrekt beskrivning av säsongen, eller hur har du känt det som har jobbat in i det? Nej, men först då, det där att säga att det var jobbigt, det tycker jag inte. Alltså, det är ju så att komma dit, jag är ju stolt över det här jobbet. Jag tycker att det är väldigt kul att komma till Kamratgården varje morgon. Att anta de här utmaningarna, det var ju liksom därför jag kom ner. Det var inte så att läget när jag kom ner var svinbra. Liksom. Utan det var ju en utmaning bara från början. Så att hålla sig kvar, tycker jag, alltså från mitt perspektiv är det ju en prestation sett över säsongen. Alltså sett över hela säsongen, så det är klart att det här inte är ett bra resultat. Men att hålla sig kvar, givet att vi hade 9 poäng efter 15 matcher, är en väldigt bra prestation, tycker jag. Och sen hur vi tog oss an fönstret där, vi träffade rätt på några rekryteringar. Vi träffade rätt på tränarrekryteringen. Sen fick vi det att rulla spelmässigt. Och när det börjar gå bra i en förening så börjar folk bli ganska positiva. Jag var positiv, vi hade en huvudtränare som var positiv, vi hade en spelargrupp som var positiv. Och då börjar man vilja utveckla saker och ting. Och det är ju bra, men jag var inte positiv till det. Jag tyckte att vi skulle stanna kvar och jobba med fundamentals liksom, och spela så som vi hade gjort när vi vann matcher. Mm. Men det blir lätt en sån här grej att man börjar känna att nej, men nu kan vi ju det här, nu ska vi göra nästa grej. Och så blir det lite så här att du slits mellan det vi kan och det vi vill göra. Men till slut hittade vi tillbaka till oss själva igen och fick ordning på det i sista matchen i 95 minuter. Vad är dina största prioriteringsområden framåt nu då, under vintern och sen inför nästa säsong? Jag upplever att det första mötet jag hade på måndag morgon där, det var med Jonas Olsson från akademin. För att det vi behöver göra är att få ihop den här klubben då. Så att jag har inte haft en, under hösten så har jag prioriterat bort samverkan med akademin och ni vet de här veckomötena med akademin och sitta ner och prata om hur ska vi få ihop det här, hur ska vi jobba med rotation, vilka spelare ska upp och ner och sånt. Det har inte jag jobbat så mycket med, men nu är det dags att få ordning på det. Så sätta den strukturen, få ordning på det, få ihop en samarbetsklubb i det här, ska vara väldigt intressant, få ordning på det. Så det är mitt fokus nu inför fönstret då. Och glad jag blir när man hör Hannes Stiller, Jonas Olsson. Det för en tillbaka, man såg det, blir nostalgiskt nästan. Ja, och så nya inslag i form av Ola Larsson. Det är väl så en klubb ska arbeta. Får du någon semester då? Jag hade ju hoppats att jag skulle åka iväg. Jag lovat familjen faktiskt att vi skulle åka över jul och nyår till någon utlandsresa. Men det blir inte så. Däremot så vi ska åka iväg med några kompisar och åka lite skidor. Sen har jag en
det är en ganska lång bilresa. Och har man då elbil, vi är ju miljövänliga här nere. Så att, har man en elbil så är det tufft att åka till Idre från Göteborg. Det är typ så här, men det är en 2 dagars resa liksom. Så att, därför så ska vi åka lite närmare till några ställen som jag inte har varit på tidigare. Mm. Ja, men det är väl trevligt att få lite avbrott, även om jag kan tänka mig att mobilen alltid är påslagen. Men du, Ola, teknisk direktör är du, det är titeln. Men när jag tänker på dig sedan några månader tillbaka, så tänker jag med dig som Göteborgs Bosse Andersson eller Daniel Andersson, den som leder liksom den sportsliga organisationen. Har jag fel där, eller hur ser fördelningen ut, och vad är skillnaden på teknisk direktör och sportchef i sådana fall? Ja, jag ser mig inte som Bosse Andersson direkt. Bosse har ju varit liksom, och Daniel också har varit i de här föreningarna väldigt, väldigt länge. Jag har ju bara varit här några månader. Ja, det förstår jag, men att du har liknande roll, men det kanske du inte har. Ja, jo, nej, men alltså jag har ju ganska många år kvar tills jag är på deras nivå, så att säga. Det köper jag. Mm. Svensk fotboll är ju i förändring. Jag tror att ni har följt liksom utvecklingen på Svenska fotbollsförbundet just nu, där man diskuterar om att man behöver få in någon typ av teknisk chef för att få ordning på långsiktighet och strategi och så vidare. Och att signalera det en klubb tycker jag bara är bra. Det är därför också på din fråga där, vad gör du nu? Så fokuserar jag väldigt mycket på att bygga klubben över tid. Det är det som jag lägger väldigt mycket tid på. Sen om jag är sportchef eller teknisk chef eller teknisk direktör eller, men jag tror liksom att det fokuset i alla fall vill föreningen förmedla med den här titeln då. Så att det är den stora skillnaden. Jag tror att Bosse och Daniel också håller på med sånt. Nu vet jag att det är jättemånga frågor som du hanterar och jobbar med, men är det någonting du känner att ni måste bli bättre på framöver, på kort sikt och på lång sikt? Ja, alltså jag tänker, när vi sätter en målsättning här nu för oss själva inför nästa år, så har vi varit ganska tuffa mot oss själva. Jag vet inte om ni har tittat på tabellen de senaste åren, sen 2017, så tror jag, och nu så jag tror att snittpoängen har varit 37 poäng de senaste, sen 2017. Och får man 37 poäng, då ligger man runt 10:e plats, någonting sånt där. Och därför så, om man då tittar på det resultatet som vi hade förra året, eller i år, förlåt, 2023, det har ju passerat. Det är liksom, det hänger ihop med den trenden som har varit över en längre tid i den här föreningen. Och det vi behöver göra är att vända det där och sakta men säkert röra oss uppåt mot mer jämna resultat högre upp i tabellen över tid. Så det skulle jag säga är det största fokuset. Mm, och det händer lite saker i organisationen för att uppnå det då. Olle Sultan har jobbat med scouting i 34 år. Sen kanske inte alla år är för just IFK Göteborg. Men jag antar att det har varit en viktig gubbe för organisationen. Hur ser du på att han slutar, och hur kommer ni att ersätta honom? Ja, alltså för det första så är ju Olle, jag har ju stor respekt för honom. Det är ju en person som har ett bra samarbete med under hela året. Han har alltid bra åsikter och så vidare. Det som är, och han är väldigt kunnig. Det som är med Olle då, det är att han bor på andra sidan. Han bor i Kalmar. Mm. Och vi befinner oss i Göteborg. Och jag vill ha mitt folk tajt nära mig. Och jag upplever under det här året att han blir liksom lite utanför scoutingorganisationen. Inte för den han är och för han står för, men rent geografiskt. Det händer ganska mycket grejer på kort, alltså hela tiden så att säga. Då vill man ha sitt folk nära. Det är egentligen den största grejen. Så det jag valde att göra, det var ju att ge David Vukovic en lite mer större roll då. Och Olle har väldigt mycket fokus på att jobba mot unga spelare. Det är David väldigt duktig på också. Så att det är den stora förändringen, ska jag säga, på scouting-sidan. Och då blir det han och Stig Torbjörnsson då, som leder scouting-teamet framåt. Ja, och sen jobbar vi ju väldigt tajt. Jag skulle säga att jag leder scouting-teamet och de jobbar med scouting, så att säga. Mm. Så där Stig är mera subjektiv i sin bedömning, och David jobbar mer med data och strukturorganisation liksom. 37 poäng som du är inne på, det är ju för svagt när det kommer till en storklubb som IFK Göteborg. Ni behöver bli bättre i närtid. Vad kan vi förvänta oss för aktivitet på transfermarknaden den här vintern då från IFK Göteborg? Har ni pengar att röra er med, och vilken typ av spelare tror vi att vi kommer få se i Göteborg?
Ja, vi kommer sitta, vi har budgetmöte nu på måndag, så då får jag liksom det är det som är nackdelen med att göra resultat så här sent som vi har gjort, att man det är svårt att börja jobba ordentligt med de här frågorna förrän budgeten sitter då. Men vi har lagt om strategin och kommer jobba mycket mer mot yngre. Jag gick larmet. Ja, det är lugnt. Jag hade inte satt en. Nej, men och också Donald Trump som ringsignal där. Det är ju skämtsamt såklart. Jag tycker det är en fantastisk ringsignal där. Ja, det reagerar vi inte ens på. Jag var med att det var en lustig. Lustig okay, ljud. Nej, ingen. Ja, okej. Okay. Nej, men vad fan var vi någonstans? Jo, vad får vi för spelare? Budgetmöte här i nästa vecka då? Ja, förlåt. Rätt. Nej, men vi har lagt om strategin, så vi kommer jobba mycket mer mot yngre spelare. Vi har en äldre, eller man kan säga en bas av spelare som jag tycker ligger väldigt bra åldersmässigt. Så då behöver vi fylla på de yngre runt omkring där. Så det är det som man kan förvänta sig, skulle jag säga, på kort sikt. Sen är det klart att vi kommer stärka upp liksom på olika positioner också med lite mer etablerade spelare. Men jag tror att man ska förvänta sig den förändring av strategin. Mm. Jag bara en sista fråga. Nu, du som har snurrat runt i olika fotbollsmiljöer länge, och nu ska förbundet tillsätta en teknisk chef. Hur viktig är att fotbollsförbundet sätter den rollen, och är det för sent att man gör det nu? Nej, det är aldrig för sent, tycker jag inte. Nej. Men att börja jobba med de frågorna tycker jag är grundläggande i förening. Jag kommer ihåg när Hammarby gjorde den här förändringen 2017. Det var ju liksom en stor förändring, och jag skulle säga att folk i gemen har nog inte, har fortfarande inte förstått det här. Jag får ju alltid den här frågan som ni tog upp med mig alldeles nyss då. Så att bygga saker och ting över tid och få en strategi som man kan förhålla sig till, det är ju liksom grundläggande i alla verksamheter. Så att Svenska fotbollsförbundet går i den riktningen tycker jag är helt rätt. Helt rätt. Mm. Jag menar inte för sent, jag menar att om det är märkligt att man inte har gjort det tidigare. Men det... Ja, nej, men jag tror att liksom, det hänger ihop med en omvärldsanalys där man behöver ställa sig frågan, vem är det som driver verksamheten framåt? Mm. Är det huvudtränaren eller förbundskaptenen så att säga? Eller är det organisationen som driver verksamheten framåt? Jag tycker att det är det senare. Att man behöver, för att kunna bygga över tid så behöver man liksom i organisationen. Annars blir det det rör sig för mycket, det hackar för mycket. Mm. Mm. Intressant. Innan vi släpper det, Ola, som sagt, lite nyförvärv att förvänta. Finns det något tryck på spelare att lämna då? Har ni intresse runt några av era spelare? Ja, det finns intresse kring några av våra spelare, men ingenting som har blivit konkret. Liksom, så att det är ju folk som hör sig för, vilket jag tycker är rimligt på den här perioden av året. Och sen får vi se lite vad det slutar. Mm. Men det är klart att vi behöver ju få ordning på den här truppen så att den blir... alltså, fokus för oss kommer vara där med truppen, det är att man ska vara tillgänglig. Så tillgängligheten till träning och till match är ju väldigt viktig. Det ökar konkurrensen och se till att man närvarar på träning så att man är tillgänglig för att bli uttagen till match. Det har vi lagt ganska högt upp på en önskelista. Mm, det låter ju bra. Tack Ola för att du ville vara med oss denna morgon. Trevlig helg. Ha en härlig semester när det nu sker. Och var försiktig i skidbacken. Och så får vi väl återkomma då i januari när det börjar hända lite mer grejer rörande silly season. Ja, toppen. Stort tack. Trevlig helg. Tack så mycket. Hej. Ja, intressant. Han känns som att det har varit lite av en succé. Ja, verkligen. Ola. Ja. Sen är det ju såklart att det är egentligen för kort tid att bedöma. Men det vi kan konstatera är att det har blivit effekt sen han klev in i alla fall. Ja, precis. Kommer in nu verkligen in i hetluften. Det ska bli intressant att se när han får jobba över tid. Vad han kan göra. Ja. Konstigt inte SVF får en teknisk chef. Det kommer. Men att de inte har haft det. Nej, det är märkligt. Det är många som undrar. Det är det som behövs. Verkligen. Vi fortsätter att ringa upp intressanta gäster. Och nu hörni, ska ni få prata med en kille som har många meriter. Han har vunnit VM-guld,
Han har vunnit EM-guld, men en titel som han saknar, det är ju att vara Europamästare, vilket jag och Julia kommer vara här om några veckor. Han får i bästa fall nöja sig då med en andra plats. Vi är glada att, att Svenska Spel har fixat ihop oss med en av Sveriges största pingisspelare, Mattias Falk. Varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tusen tack. Väldigt härligt att vara med. Ja, jättekul att ha det här. Vi ställer alltid den typen av fråga när vi får in gäster från en annan sport. Hur ser relationen ut med när det kommer till fotboll? Ja, jag gillar fotboll. Min idrott, jag spelar i Tyskland, så jag reser väldigt mycket. Så jag har mycket fritid när man är hemifrån, så jag gillar att fördriva tiden med att titta mycket fotboll. Är du på plats då en del när det kommer till Bundesliga då, eftersom du bor i Tyskland? Jag spelar för Werder Bremen, som faktiskt sitter ihop med fotbollsklubben. Aha. De har ungefär 6 idrotter som de kontrollerar. Så tyvärr har det blivit lite för lite fotboll. Det brukar krocka våra matcher, men... Lite knackig internetuppkoppling här då. Ska du inte behöva vara i Tyskland? Nej, man tycker inte det. Nu då? Vi ser. Hallå? Nu? Där. Jag får sanda lite. Ja, vänta lite, jag ska kolla. Ja, du får hitta ny wifi där då. Ja, exakt. Ja, okej, men inte så mycket fotboll som du hade hoppats på. Werder Bremen, de har ju haft det kämpigt också under de här åren du har varit på plats. Jag har varit där nere och vänt upp i andra Bundesliga när jag spelade för dem. Så det har haft lite knackigt och lite upp och ner i spelet. Ja. Nu ska du har ju vunnit mycket, men du har ju som sagt inte blivit Europamästare ännu då, men du ska ju vara med och tävla här då. Vad säger du om dina chanser att bli Europamästare och vara vass på Europatipset? Nej, det är ju såklart, det är väldigt svårt att ta hjälp av mina pingispolare, så jag är säker på att få ihop slagkraftiga system, men 64 rader, det är en rejäl utmaning. Mm. Ja, den är inte lätt. Vilka blir ni i ditt lag då, där du är kapten? Jag har 5 spelare från lag-EM i Malmö, där vi har Christian Truls Mörgård och Anton Kjellberg och sen då jag. Ja, mäktigt. Det är ett lag man vill slå. Ja, verkligen. Mm. Ja. Du är ju ganska trogen, eller du har ju bettat förr. Har du någon så här tips och... tricks du kan ge till våra lyssnare och tittare? Eller Julia här som är ganska färsk. Vad bör hon tänka på när det kommer till Europatipset? Oj, vilken svår fråga man får så här. Det finns ju så... jag kollar streck kontra odds närmaste timmen på. Försvann jag nu igen? Ja, du försvann lite grann där. Mm. Ja, jag ska se om jag kan sätta igång 5G här istället. Du kan mejla mig tips. Ja, exakt. Vi vill höra. Ja, jag vill verkligen höra. Ja. Se om vi får igång 5G-kopplingen eller om du kan ta det till ett annat rum i lägenheten då. Du är i Bremen nu, Ante. Jag är faktiskt i Halmstad. Ja, i Halmstad. Ja, men det förklarar ju upp. Tyskland kan inte vara dålig. Där har de koll på grejerna. Ska vi se här då. Vilken cliffhanger. Ja, ja. Om Mattias kan komma med tips. Jag tänkte fråga, Fabbe, har du några tips för att döda lite tid här? Men det... ja, men... alltid kryss i match 13. Ja, exakt. Ja, jag brukar ju gå lite spela med hjärtat. Mm. Ja, det är så. Ja. Är det en fördel att inte ha... Nu kommer inte Djurgården vara med på kupongen. Nej, jag vet, men man har väl lite känslor för varje lag på ett eller annat sätt. Men är det en fördel för mig som kanske inte är superinsatt i alla lag att man kanske spelar lite mer avslappnat? Ja, det kan absolut vara. Inte lika emotionellt investerad. Nej, precis. Jag kan se att du får en bra start. Mm. Men sen kanske det andra, det kommer i kapp. Och då kan det gå tufft. Ja. Jag har ju en liten fräckis direkt här på kupongen på söndag. Ja. Match 1. Spurs, Aston Villa. Ja. Spik 2. Ja.
Ja, nej, men Spurs har så mycket skador och det där borde vara en matchbild som passar Villa på ett alldeles utmanande sätt. Och nu när vi har så få halvgareringar så kan vi inte hålla på att slösa dem på den typen av match. Även om den känns oviss och sådär, men våga gå emot strömmen där. Mm. Vi ser hur många som, du ser ju på procenten där hur många som har valt sida och ju lägre procent desto större möjlighet. Är det procent i laget också? Eller alltså över? Nej, det är hur övriga har liksom tippat då. Okay. Och sätter du då en 10% där, då blir det ju bättre clear i kassan också. Okay. Så att det är så där man får tänka också. Mm. Men ja, vi har ju startat, har ni startat en WhatsApp-grupp? Nej, vi har inte gjort det än. Vi jobbar mer. Vi är individualister. Ja, det är ja, det är jag och farsan som pratar om oss. Ja, ni bara. Jag har taggat bara. Då ska vi se här om vi har med oss Mattias igen. Är det bättre uppkoppling nu då? Nu hoppas vi är bättre. Jag fick byta rum och kolla på internet här. Härligt. Har du funderat ut något tips då? Vad bör man tänka på? Det finns väldigt olika, många vägar att gå såklart. 64 rader gör det ju väldigt knepigt. Så man får försöka spika några av de stora favoriterna. Sen försöker jag själv alltid kolla mycket liksom oddsrörelse, streckprocent, spelvärde, sista timmen. Ja. Spela med hjärtat. En del. Jag har ju även en del på United, så det är en tuff period. Men det har blivit en del spika på dem som man har missat sista tiden. Det får man ofta sätta upp. Ja, United har det kämpigt för stunden. Men de är väl med på helgens kupong, va? Mot Everton här, va? Borta plan. Kämpig start. Eller kämpig. Alltså Everton som har fått 10 poängs poängavdrag här. Ja, att åka till Goodison Park efter den smällen, det är inte bästa tänkbara timing. Nej, absolut inte. Det kommer bli en väldigt tuff match. Så får vi se vad som händer där. Jag såg att det var väldigt fint värde just nu på Everton. Så. Ja. Går emot hjärtat då. Men du har ju prickat 13 rätt tidigare, har vi förstått det som. Ja, absolut. Det har hänt ett par gånger. Ja. Ja, det är imponerande ändå. Så då har ett par är ju luddigt svar. Är det 2 eller 8? Nej, det är väl någonstans mitt emellan kanske. 5-6. Har du spelat någon match i den där 13 rätt t-shirten då, eller? Nej, inte ännu, men kanske får göra det faktiskt. Ja, det är ganska psykande för motståndaren, kan jag tänka mig. Men vad föredrar du, stryktipset eller Europatipset? Ja, det är svårt. Jag vet inte riktigt, jag tycker spelformen gillar jag mest. Men det beror på lite vilka matcher det är. Får jag väl säga på Europatipset då såklart. Precis, det är ju, Europatipset kan ju vara kul när det är allsvensk säsong en gång också. För då får man ju lite in svenska matcher då. Det kommer det inte vara den här gången. Har du något lag i Sverige annars? Djurgården hejar jag på. Snyggt. Men du är från Halmstad? Karlskrona från början. Karlskrona, där ser man. Hur blev det Djurgården då? Det är väldigt mycket Djurgården. Är det? Ja. Nej, det var morsan. Flyttade upp till Stockholm när jag var ung. Sex, och det var, hon drog med mig på ett par matcher när jag var hälsade på. Sen dess blev det. Jag har följt Djurgården. Ja, hur nära följer du Djurgården då? En hel del. Jag försöker se en del matcher när det passar och såklart. Och sen försöker jag följa inför och under säsongerna vad som händer. Bodde du i Bremen när Felix Beijmo spelade? Nej. Eller vilket år var det? Han stack 17, va? 18. 18. Mm. Det var nog precis när jag kom. Mm. 18. Okay. Så jag tror jag missade han. Jag var där en säsong när Ludvig Augustinsson spelade för Bremen. Men det var mitt i corona så vi fick aldrig till något möte. Men hur har det varit då? Du har ju tillhört Werder Bremens organisation och de har ju haft en del svenskar. Vi har ju Marcus Rosenberg också som ju har spelat i klubben. Han är stor då. Ja, han måste väl vara ganska stor i Bremen. Absolut, det är han. Han sitter på en fin målning på vår träningshall. De har lite fotbollsspelare faktiskt. Han är en av dem, så han är stor där. Men kan du berätta lite om hur bordtennisvärlden funkar då? Jag antar att ni spelar högsta division. Heter det Bundesliga också, eller? Stämmer, det gör det. Så det är ju Tyskland, Frankrike, är väl de två bästa ligorna i Europa. Polen kommer där tätt efter. Ja, mäktigt. Hur ofta spelar ni match och hur många är ni i laget? 3 stycken i laget som spelar lagmatchen kan man säga. Och 11 lag i ligan, det var ett lag som drogs ut sent. Okay. Så det brukar vara 12. Så vi möter alla hemma borta under en säsong. Från som pågår
ungefär från mitten av augusti, slutet av augusti till april, slutet där. Och sen är det semifinal därefter i ett slutspel. Mm. Vilket är bäst? Düsseldorf är bäst. Okay. Har vunnit mest i Bundesliga också. De har ju haft och har fortfarande Timo Boll, om ni känner till han. Ja, ja. Det är en legend. En tysk. Exakt, han har spelat där väldigt många år. Och även Anton Kjellberg spelar där just nu. Okej. Okay. Truls då, vad spelar han? Han spelar i Eslöf, i den svenska ligan. Okay. Och spelar Champions League-pingis med en annan tysk klubb. Mm. Okej, okay. Kan man göra så? Tidigare. Det är som, Simon, det är som City Group, fast det är pingis. Mot den moderna bordtennisen. Ja, ja. Men hur många fotbollsklubbar, hur många liksom fotbollsföreningar är i motsvarande Bundesliga i bordtennis? Uppe i Bundesliga så är det bara Bremen. Okay. Men det finns en del som spelar i andra Bundesliga som har samma situation som då Bremen har. Dortmund, Mainz, som man kommer på rak hand. Det finns nog någon till. Ja. Så det är lite så liksom att det är väl så det är lite uppbyggt. Man tar bara Bremen som har lite bättre koll på. De har ju liksom sex idrotter under sig själva, eller man ska säga, som de då styr över och kontrollerar. Lite som de kontrollerar fotbollsklubben. Hur ofta är man väg på landslagsuppdrag och så då? För du har ju representerat landslaget och uppenbarligen vunnit en hel del också då. Hur ofta sticker man iväg med dem? Också olika, men vi har ingen så här typ försäsong. Så internationell som går från januari till december. Och det rullar på med väldigt mycket matcher såklart. Så jag är ju borta en hel del hemifrån. Så det är mycket tävlingar. I januari så har vi förmodligen 3 veckor i mitten av januari i tävlingar. Och sen såklart sista halvåret in mot OS så kommer det bli en hel del mer tävlande för oss alla. Ja, OS nästa sommar då, i Paris, det måste väl vara det stora målet då, antar jag? Ja, ja, absolut. Såklart, det är stort och det är väldigt, väldigt mäktigt att vara med. Så det är klart, där vill vi alla spela och vara i ordning så vi kan fighta medaljerna. Vad har vi för möjligheter tror du för när det kommer till Sverige? Medaljmöjligheter? Tänker du på hela truppen eller? Ja, men liksom pingisen. Precis hela truppen. Ja, nej, pingisen, absolut. Det är en lättare fråga. Nej, ja, men, verkligen. Här laget som vi har kvarat in, där har vi väl en ganska bra chans. Jag tror vi rankar 5 i världen just nu. Mm. Så det är väl den största chansen för medalj som vi siktar på också. Ja, spännande. Ja. Bordtennis är ju, tyvärr ser man det ju för sällan, men under OS är det ju favoritsporten. Och jag har alltid varit nyfiken, vi kanske att när du är uppe i Stockholm så får vi göra upp och spela. Jag har alltid varit nyfiken, jag anser mig ju vara en bra bordtennisspelare liksom i hobby, mässiga mått. Hur många set nollar du mig i på raken innan jag tar första bollen? Hur mycket tur har du? Ja, men det kan nog, vad menar du då? Jag brukar ha det. Exakt, för att sikta på nätet och kanten så höjs ju möjligheterna för att vinna poäng. Men kan jag ta dina servar? Nej. Hur många servar? Efter ett par stycken så kanske du kan anpassa det lite. Så det kommer att gå. Hur många? För det här är ju intressant. Alltså när Jesper känner att han kan liksom anpassa slaget efter serven innan de går rent. Alltså att de går både till höger och vänster. När kan han få in den? Med lite, man kan säga med lite guidning och tips. Om jag kör exakt samma server hela tiden och säger lite hur han ska göra så kanske en 10 server så kanske han börjar närma sig liksom. Men sen ändrar jag skruven lite så blir jag tillbaka på alltså, jag tror inte att du tar en enda av 100. Nej, jag tror inte heller det. För jag var faktiskt med en gång och körde bordtenniskorpen. Och så mötte jag en snubbe som hade en server som det var ju inte det jag hade upplevt på fritidsgårdarna. Och jag fick inte över, det var ju en kort match, men jag fick inte över en server. Jag lärde mig aldrig den här servern. Och jag kan tänka mig att du har lite bredare repertoar när du kommer till skruvar också. Ja, absolut. Det är det som är det svåra med pingisen. Det är ju alla skruvar såklart. Så servern blir väldigt jobbigt för dig då, som har spelat mycket på fritidsgården. Ja,
Rumpingis är en favorit. Ja, rumpingis är en favorit. Men jag var ju en av dem som stod alltid längst kvar. Så jag ser mig som en bra fritidsgubbe. Men det är klart att det här är väl någon nivå upp. Dig två lär ju så du bara sjunger om det. Men jag skulle gärna... Vi får väl göra upp en match när du är i Stockholm. Det skulle vara kul att ha med dig här i studion då. Vi kan väl lösa det nästa sommar här. Med tanke på att det då närmar sig OS. Och då kanske du även är Europamästare också då. Och så får vi göra upp en match. Det låter som mycket bra planer. Ja, härligt. Ja, toppen. Du, vi ska tacka dig. Jättekul, Mattias, att du ville vara med denna morgon. Lycka till nu då. Vi kommer ju följa ert lag lite extra här då. Och ja, jag tror att i pingis är jag chanslös mot dig. Men när det kommer till Europatipset, där kommer du få det tufft. Tack så mycket. Vi siktar på gruppen väldigt starkt. Så vi kan vara med i toppen efter första omgången. Och sen får vi se var vi landar. Ja, härligt. Lycka till nu med bordtennisen och Europatipset så ses vi framåt. Gör vi. Ha det bra. Lycka tack så mycket. Tack. Hej. Tack. Hej. Ni skulle behöva ha ett pingisbord här. Vi hade det. Ni hade det? Ja. Vi hade ju det. Nej, men det är därför han ska komma upp här. Vi har ju det till hands. Ja. Så det är inga konstigheter. Tog ni ner det för att det blev för mycket diskussioner? Ja, det blev en del hets. Du är så dålig förlorare också. Ja, det tar lite mycket plats. Men det, vi ordnar ju det om Mattias kommer upp. Vi ska tacka dig, Julia. Mm. Tack snälla. Och kör hårt nu i helgen då. Ja. Vi löser en bra rad här. Lyssna inte till Fabbe, utan har du några frågor? Nej, men jag stängt av det. Ja, bra. Tack snälla. Tack så jättemycket, Julia Ekholm. Vi får även in David Hellström då, vår favorit göteborgare och quizmästare också. Men innan han ska få komma till tals så ska vi då ringa upp en BP-supporter så får vi fråga då om han även är journalist. Vi har redan varit inne på kvalspelandet tidigare under morgonen. Ikväll spelas det första mötet i jakten om ett allsvenskt kontrakt nere i Göteborg mellan Utsikten och Brommapojkarna. Med oss för att höra hur chanserna för att BP ska spela i allsvenskan även 2024 har vi nu då kommentatorn Henrik Strömblad. God morgon! God morgon, god morgon! Du, första frågan till dig. Är du journalist? Ja, det är jag. Men man måste ju få hålla på ett fotbollslag också. Erik Niva kallar sig för journalist och håller på Tottenham. Så har man växt upp i BP och lirade så man var 12 år hela vägen upp till Tommy Söderbergs A-trupp och var ledare för sonen där. Då sitter det i venerna någonstans. Helt rätt. Vi vill inte sätta dit det för ditt supporterskap, utan det var Fabbe här bredvid som sa att är man kommentator, då är man inte journalist. Och då sa jag att jag lovar dig att Henrik Strömblad är utbildad journalist. Det är jag. Jag vågar nog kalla mig utbildad journalist. Och jag har skrivit i DN och jobbat på TT och Radio Stockholm. Så att jag tror att jag klarar den granskningen. Ja, härligt. Kameraman kanske han inte kvarar in som Strömblad. Nej, det är ljudtekniker och kameraman lägger till andra som är bättre på det. Ja, men vi vet hur du ser ut. Du är ju ett känt ansikte i svensk fotboll. Vi måste ställa frågan då. Kvalspelet börjar idag. Fredag, två matcher mot Utsikten. Hur mår du inför det? Det känns ju lite nervöst. Det är klart, kval är alltid, det är liksom andra saker än seriespel. Det kommer in nerver och det kommer in andra parametrar. Och det är faktiskt fjärde gången som mitt kära rödsvarta lag kvalar till Allsvenskan. Två första gångerna gick det bra. Då kom vi från Superettan, slog Häcken 2006, slog Ljungskile 2008. Senast gick inte så bra. Då var vi Allsvenskan och skulle hänga kvar där, men torskade mot AFC där över två matcher på bortamål faktiskt hemma på Grimsta. Ja. Det var extra bittert. Nu är den regeln borta, tack och lov. Så då kan vi inte åka på något sånt då. Och vi kvalade faktiskt en gång för att komma upp från division 1 där och förlora på straffar, vilket är ju brutalt också mot Trelleborg där, när både Gurra Magnusson, lagkaptenen, och Filip Haglund brände sina straffar. De börjar med det. Om man missar sina två första i en straffläggning, då ligger man inte så bra till. Nej. 2020. Minns att Falenius drog in en frispark. Precis. Det var bra med den där. Ja, det har han. Men då har du lite rutin då från kvalande. Men hur känns det inför just det här mötet då? Den breda massan är ju ganska överens om att BP är favoriter. Först gick det ju som väntat i början där. Du förlorade väl laget tre matcher då innan serien började. Sen gick det över förväntan ända fram till sommaruppehållet. Och sen har det väl varit lite knackigare under hösten. Men det som skapar lite positiva vibbar, det är ju ändå två raka segrar borta mot Mjällby och hemma mot Häcken här på slutet. Och det bygger ju ändå lite självförtroende i laget. Då får jag fyra mål på två matcher också. Hur ser du på säsongen i sin helhet då? Bra start, tuffare höst. Vad har gått snett här mot slutet?
det är ju försvarsspelet framförallt som inte har varit tillräckligt bra. Att, sen självklart att inte göra mål på alla chanser som skapas, men vi spelar med trebackslinje och två wingbacks som är väldigt offensiva och sen två inne mittfältare som också är offensiva, då blir det hav av ytor för motståndarna att kontra på. Det är väl där vi har åkt dit många gånger på baklängesmål då. Mm. BP har ju varit lite av en jojo i seriesystemet. Det är inte bara Superettan ni har tagit del av, utan även varit utanför svensk elitfotboll i form av Division 1. Hur viktigt skulle du säga det är att BP är kvar just i Allsvenskan? Och för hela klubben är det ju väldigt viktigt. För de pengarna som herrlaget tar in på Allsvenskans spel, de finansierar ju damlaget som jag också kvalar lite stå mot Alingsås hemma för att vara kvar i Allsvenskan. Hela ungdomssatsningen, akademi, för att kunna ha bra tränare på juniorlagen och utveckla spelarna, som vi är ganska duktiga på ändå att göra. Så det är jätteviktigt då. Sen en annan faktor är ju att bygga lite känsla för klubben och bygga intresset. Folk ska komma till Grimstad, det gör de ju mer och mer än i allsvensk fotboll där. Mindre om det är Superettan. Mm. Vilka brukar du gå på matcherna med? Hur ofta är du på plats på Grimstad? Nu är han djupt in i tunneln. Ja, han är djupt in i tunneln. Då är andra sidan nära också. Exakt. Så är det. När natten är som mörkast. Men du, Fabbe, kvalminnen. Du, vilket är det mest klassiska kvalet? Ja, men så det är klart, jag har ju den vi pratade om tidigare, syriska. Men det är klart, det är många genom åren som varit spännande. Alltså bara när Helsingborg, Halmstad. När Helsingborg... Två vänder också, när jag minns när Halmstad gick upp också, Marcus Mathisen. Ja, exakt, när de vinner och han gör ett otroligt mål. Vi tar oss över till Strömblad igen. Yes, nu är jag tillbaka, så jag vinner en tunnel där. Inga konstigheter. Du, jag minns knappt frågan, men vilka går du på matcherna med och hur ofta är du på plats på Grimstad? Så ofta jag hinner, absolut. När det inte krockar med mina egna matcher som jag ska kommentera då. Så att det jag försöker vara där så ofta. Det var där jag började en gång i tiden faktiskt som speaker. Satt upp i holken där på Grimstad och inledde min lilla karriär som väl har lett fram till att få kommentera lite bra fotboll där. Så att det är någonstans tillbaka till rötterna varje gång man är. Men jag brukar inte vara speaker på matcherna längre. Jag brukar sitta med en kopp kaffe och njuta av spelet istället. Men du är uppvuxen i Stockholm, då brukar det ju vanligtvis bli någon av de tre stora klubbarna. Men för dig blev det BP, hur kommer det sig? Nej, men det var ju att jag växte upp i klubben. Jag bytte lite när jag var 12 år från Spånga. Mitt bästa beslut i livet brukar jag säga. För då fick jag lira med några av Sveriges bästa spelare. En blev ju proffs i Arsenal och vann VM. Spelade VM och tog brons med Sverige. Så att, ja, och sen upp till A-laget och få köra lite med dem och träna med dem. Så att det blev BP i mitt hjärta där. Mm. Ja, det är fint att du har hållit kvar vid det. Ni behöver ju så många supportrar som bara möjligt då. Jo, men... ni kan väl historien där när de ringer till kansliet och frågar när ska ni lira nästa hemmamatch? Ja, när kan du komma brukar de säga då. Så. Ja. Men du måste ju vara glad över den här schemaflytten då. För jag kan tänka mig att du har en del Premier League-matcher att kommentera till helgen, att det spelas ikväll fredag och sen måndag. Precis, jo, nej, det var ju faktiskt en fördel. Jag hörde att Utsikten körde en liten fuling där. De tyckte att ja, men, eftersom Bravida är upptagen av Häckens tjejer då igår med Champions League-spel, så kan väl ni börja hemma och så kan vi ta returen på våran hemmaplan. Men den gick inte riktigt. Den köpte man. Nej, men det blir ju bra. Jag sticker in med lite Premier League imorgon och laddar upp för returen på måndag sen. Så att, ja, vilka matcher kommenterar, eller vilken match kommenterar du måndag? Imorgon är det är två tunga fighter imorgon. Jag kör Newcastle mot Chelsea imorgon där. Så vi hoppas på att Isak gör comeback där. Det snackas om det i Newcastle att han är redo för spel Alex igen då. Så att det ser bra ut. Ja, de har ju ett oerhört prekärt läge med många skador. Men just Isak ska väl vara tillbaka till just den matchen då. Och så är Chelsea som känns lite på G. Så det där är ju en stor match, 16-0. Absolut, och innan det så är det ju City-Liverpool. Den är inte så pjockig heller, 1:30 där imorgon. Så att den är rätt okej. Vilka har vi några på plats då på Etihad eller? Då är Holmgren och Fredrik Ljungberg där på plats. Och sen sticker jag iväg till nästa helg med Martin Åslund där och kör Newcastle mot United på lördagen. Och sen är det City mot Tottenham på söndagen. Uff, det är klart att det är bra helger. Du trivs med ditt jobb, Ante? Det är ganska bra. Ja, jo, jag ska inte klaga. Det är oftast rolig fotboll. Nej, men Premier League har ju det, att det engagerar ju så pass mycket också. Så att det är det som är roligt.
Så att, nej, det är en kul liga att få göra, verkligen. Ja, det förstår jag. Hade du velat jobba med Allsvenskan i större utsträckning? Ja, så länge jag inte behöver kommentera PP. Nej, jag har faktiskt kommenterat damerna en gång där jag skulle hålla mig neutral, det lovar jag, om jag skulle göra det. Jag skulle nog vara hårdare mot laget än man borde vara. Men ja, nej, men nej, visst, Allsvenskan, jag har kommenterat Allsvenskan långt tillbaka. Vi hade den på vår gamla Viasat-plattform i början på 2000-talet och körde lite pay-per-view-matcher då. Så då har jag kört både AIK, Djurgården och Hammarby och Blåvitt. Så att visst, det är en liga som engagerar, även om det inte är den bästa fotbollen, men det händer ju mycket runt Allsvenskan. Absolut, det får man säga. Olof Mellberg är ju tränare i BP, ja. Men igår kom uppgifter från Sportexpressen då att han är en av kandidaterna till förbundskaptensrollen. Vad har du att säga om de uppgifterna? Nej, men det är väl intressant, och Olof har väl spelarmässigt stora bra meriter. Sen tycker jag fortfarande att han har lite att slipa på som tränare. Framförallt det som förvånar mig lite ibland är väl att Olofs, jag trodde att försvarsspelet skulle vara hans prio ett. Han är ju väldigt offensiv, så att, han har satsat mer på anfallsspelet då, men absolut, att våra tränare i min värld är en sak, att vara förbundskapten är något annat. Då skulle du vara en bra matchcoach, det är ju grejen, att ta ut de bästa spelarna och matcha dem och ha lite olika matchplaner då. Men absolut, Olof är kanske tillsammans med någon då. När han var hos oss första vändan, då hade han en väldigt bra assisterande, Valli. Nu har han ju Andreas Engelmark som också är bra, så att jag tror att Olof behöver en bra kraft vid sidan, så kan han få ut det bästa av sin kvalitet och sitt ledarskap, och framförallt den här vinnarskallen som han alltid har haft. Ja, den tar vi gärna del av i det svenska landslaget. De där svarta ögonen när man torskar, eller när laget torskar, de är inte roliga. De vill inte Nej. Vara spända i det. Gör en intervju med Olof Mellberg då, det är inte lätt. Nej, men frågan är om det kan bli värre än vad vi har haft här senaste året. Ja, vi får se. Nej, men det finns ju många namn i hatten. Det ska bli otroligt spännande att se vem förbundet utser. Och jag skulle gärna vilja veta vilka som sitter där i referensgruppen i förbundet. Men jag frågade Lasse Lagerbäck, och inte ens han fick reda på det. Så att det är tydligen hemligt vilka som sitter där och verkligen tar besluten. Men någon har grävt fram Tony Gustafsson i hatten i alla fall. Ja, han verkar vara ett namn också, så att, ja. Håkan Eriksson hörde jag häromdagen av en källa som står ganska nära landslaget där, så att vi får se. Det finns den känns ju logiskt. Jag har hört att Kim Källström är på gång in som någon form av övergripande landslagschef också. Så att det har faktiskt jag också hört, och det tycker jag låter ju väldigt bra. Vi behöver ju få in en teknisk direktör, det har ju varit diskussionen här. Och Kim Källström har ju gått den här omfattande utbildningen, och erfarenhet har han ju massor. Så att, ett bra namn att få in i förbundet, känner jag. Absolut, och det som behövs mer är ju faktiskt praktisk fotbollskunskap på hög internationell nivå. Där. Det har ju funnits för lite av det på många poster i fotbollsförbundet. Så att det... Ja, vem hade du valt? Vem jag hade valt som förbundskapten? Ja. Jag hade nog valt han som jag tyckte var en av Allsvenskans bästa tränare och byggde Häcken, Peter Gerhardsson. Och han har tackat nej. Ja, precis. Jo, det är på som det är en annan sak. Jag tror, men för Peter förklarade bra när vi gjorde VM i somras nere i Australien och Nya Zeeland, att en förbundskapten kan inte utveckla spelarna, det gör klubbarna, utan en förbundskapten måste coacha spelarna. Så att han förstår ju verkligen rollen av att vara förbundskapten. Plus att han har en bra offensiv syn på fotboll. Jag tror att han, även om han nu tackar nej, skulle funka bra med den här lite mer offensiva generationen som är vår bästa del just nu i landslaget. Ja, intressant, och blir kul att följa. Men främst då, så är det ju BP-utsikten här. Hur slutar dramat? Det slutar med att vi klarar av att hålla den allsvenska platsen. Jag tror att det blir ett kryss ikväll nere i Göteborg, och sen så blir det en ganska stabil seger på Grimsta på måndag där. Och då får vi hänga kvar för tredje gången faktiskt. Jag har hängt kvar två gånger tidigare i allsvenskan, så det är dags att börja bygga något. Så att det där jojo-snöret, det ska vi inte behöva hålla på med i klubben längre. Nej. Bra. Stort tack, Henrik, för att du ville vara med. Lycka till nu med BP och matchen imorgon. Och så får vi höras längre fram, helt enkelt. Jo, tack själva. Ha det bra. Tack. Trevlig helg. Hej. Detsamma. Hej. Håkan Eriksson, lilla bomben där. På Strömblad. Ja, det är verkligen. Vi sitter på intressanta kontakter. Ja.
Han är inte känd för offensiv fotboll direkt, va? Håkan Eriksson. Nej, jag skiter i det med offensiv fotboll. Ja. Om jag ska vara ärlig. Jag vill bara resultat. Ja. Och det har han ju faktiskt lyckats med. Ja. I framförallt U21 där. Mm. Så var ju tufft kval. Vidare in. Och jag tycker han har blivit lite misshandlad sedan dess. Att han inte har fått större uppdrag. Men nu senast på Färöarna, där han fortfarande befinner sig. Vad gjorde han efter U21? Eller var han kvar några år till och sen blev det... Jag har dålig koll. Ja, jag med. Ska jag villigt erkänna. Han var väl kvar, ja. Googla honom. Ja. Vi ska alldeles strax ringa upp Filippa Kurmark. Mm. Som ju var en del av det Häcken som slog Real Madrid. Det är så svårt att ta till sig. Liksom. Ja. Häcken slog Real Madrid. Ja, verkligen. Men det är en enorm bedrift. Men riktigt där är vi inte. Och då får vi bara säga välkommen till David Hellström. Ja, lite sent tack, här nu. Jag är nyfiken på vilken den här spelaren som Henrik Strömblad spelade med. Han sa då fick jag spela med en Anders som var... Lippar. Där smög vi igång quizen. Ja, exakt. Ja. Jag hade det där. Men jag tänkte, ja, det visste ni också. Ja, bra. Mm. Nej, men Arsenal och VM-brons hade ju kunnat vara Stefan Schwarz. Men han har inte varit i BP. Limpar var med i ett program. Det här har jag inte bekräftat, men jag bara hört det. Han var med i något program som heter Blåsningen eller någonting. Ja, just det. Och han trodde faktiskt att han hade åkt liksom, tidsmaskin. Den är helt sjuk. Ja. Det är otroligt. Kanske den bästa blåsningen någonsin. Går inte att göra det programmet. Jag vet att Dennis Saucedo sysslar med något liknande. Ja, ägd. Ja, jag vägrar slå på det. Där är jag stenhård. Men, satan vad blåst han blir där. Alltså. Limpar, ja. Men hur kan man gå på det? Alltså, nej, det är liksom... så bra gjort när de landar där i flygplanet. Och det är så sjukt alltså. Med... ja, jag vågar liksom inte riktigt återberätta. Men ta del av det på YouTube. För där finns ju då Anders Limpar när han åker en tidsmaskin. Och han blir ju totalt uppsnurrad på läktaren. Det är han själv sysslade med. Ja, ett kul program. Jag minns även när Lennart Svahn då, som höll det där. De blåste ju Peter Settman också på ett helt fantastiskt bra sätt. Det finns många bra blåsningar. Mm. Fab är kompatibelt. Man skulle ju kunna göra en blåsning på dig, känner jag. Ja. Tror du det? Ja, det är så. Skulle det vara? Jag vet inte. Bosse kommer in här och berättar att vi har blivit Djurgården åkt ur Allsvenskan. Vi har åkt dit för fusk. Någonting och du hade köpt det med hull och hår. Om du hade velat blåsa någon då, kan du det? Tror du att du kan liksom planera en sån? Nej. Alltså jo, men det hade man väl kunnat åstadkomma. Det är lite, väldigt lite pranks här på kontoret. Ja, verkligen. Överlag. Ja, överlag, det borde bli bättre. Det är ju det är kul att göra. Nej, det är alldeles för lite att den vara. Ja. Det är inget som slår ett riktigt bra prank. Nej, det är närmast. Det är ju högt i tak här på redaktionen, så det finns ju utrymme att vara riktigt... Verkligen. Jävligt. Ja, det med någon. Ja, vi får fundera ut något och se om vi kan sätta dit någon. Gärna med kamera. Jag går ju för sig på ett 10-tal aprilskämt. Varje gång. Ja, så det kanske är lätt att blåsa. Ja, men jag ska nog kunna hitta på något. Det. Ja. När det kommer till Fabbe. Ja. Jag går inte på de här scam-smsen och... Nej, när den nigerianska prins... Ja, då fick faktiskt ett sådant här brev hem till mig förut. Det var lite läskigt. Ja, skickade du pengar? Att det var... jag tror det var så att jag hade ett arv att jag skulle kunna få pengar. Så kontakta det här numret. Ja. Har inte tillat in några pengar. Får du en del handskrivna brev hem också från Jehovas vittnen. De gör ju så väldigt fina, liksom, jättefin handstil. Ja, inte det. Då dina. Nej, inte mitt fotbollslag då, utan den där sidoverksamheten som ni inte står bakom. Ja. Men du, vi gör som så att Filippa har inte dykt upp ännu. Då tycker jag vi tar oss till fredagsquizen. Ja. Och så får vi se vad vi gör med Filippa om hon behagar att komma in på länken. Hon har väl firat igår kanske, eller är bara trött efter att ha sänkt Real Madrid. Och det blir dags för fredagsquiz. Jag ser gärna maratontabellen. Och bara njuter av den. Så där har vi... Visst, man kan hävda att jag är med mycket. För det är jag som sitter här på fredagar. Men du är med ganska ofta också, Fabian Ahlstrand. Ja. Och det är slakt. Någonstans. Ja. Jesper Hoffman 23 poäng. Fabian Ahlstrand 11 poäng. Gästerna 9 poäng. Robin Berglund 5 poäng. Axel Linsulander 4 poäng. Julia Ekholm 3 poäng. Och fast nere i botten är ju såklart Sabri Suvatski. Mm. Och där ska han vara. Mm. Ja, han kommer ju vara kvar där efter idag i alla fall. Ja, det kommer han ju vara. Men vi har ju chansen att rycka här i toppen. Ja, det. Och det ser ut om ställningen stod sig nästa vecka. Ja. Men David Hellström, ta oss med i quizens värld. Ja, nu har ju Hoffman... Nu har vi med oss... Ja, men,
Fint. Vår gäst här istället, så vi bryter quizet. Det är så det funkar med lite live-tv här. För det har blivit dags att välkomna en rutinerad fotbollsspelare, en Häckenspelare som vunnit SM-guld innan då laget hette Häcken. Och nu har hon också erövrat såväl Paris som Madrid med sitt Häcken. Obesegrad i Champions League-gruppspelet, vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Filippa Kurmark. God morgon, tack så mycket. Du, vi ska börja med att skicka en hälsning från Lotta som var med oss här, Lotta Ökvist första timmen. Hon har stuckit iväg på träning, men hon ville bara säga hej och ja, gratulera till segern igår. Ja, härligt. Jag fick en liten snap av henne i morse där att hon hade varit hos er. Så, ja. Ja. Härligt. Du, först och främst då, du kanske vill undvika att prata om det, men hur har ni liksom gått vidare från smällen då att ni inte vann SM-guld här för några veckor sedan? Ja, det var inte många dagar efter själva smällen då som det var dags för Champions League, och på något sätt så kom det ganska lägligt att vi fick tänka på något annat och en ny utmaning, och där vi också hade allt att vinna, och att vi också går och vinner den matchen efter de dagarna var ju väldigt skönt, både för psyket men också för laget. Mm. Hur förklarar du succén att ni har två raka segrar i Champions League? Ja, det känns ju lite overkligt, man ska inte ljuga, med sättet att vi vinner mot Paris och igår att vi vinner mot Real. Det hade väl ingen förväntat sig, men det är väl också det som känns väldigt roligt, att folk inte kanske var beredda på det och att vi kan visa vad vi kan på lilla Hisingen. Mm. Det kanske var en dum fråga från mig i början, för svaret hur ni har hanterat besvikelsen ser vi nu i de här två matcherna, men vad har ni liksom pratat om efter den besvikelsen, och har det liksom inte märkts någonting på träningarna att ni missade guldet? Nej, det har väl varit, det var lite grinigt efteråt, det var det, men som jag tidigare nämnde också att det var ju så pass få dagar till nästa match, och på något sätt så gäller det att ladda om direkt, och vi hade alltid vinna mot Paris, så ja, det går fort i fotboll. Ja. Vem är det som är grinigast där när ni kommer till träningen dagen efter? Liksom? Alltså det är ingen som är mer grinig än någon annan. Jag tror man kan känna på liksom hela atmosfären när man går in och sätter sig på frukosten att det var ingen vinst igår, det kan man se direkt. Mm. Det var vinst då nere i Paris förra veckan och nu seger då mot Real Madrid hemma på Hisingen. Vad skulle du säga generellt sett, vad är skillnaden mellan Allsvenskan och spela Champions League mot de här jättarna? Klart att det är en ganska stor skillnad, både tempot. Men jag tycker på något sätt att vi har en bra taktisk plan hur vi tar oss an matcherna och hur vi också kan justera matcherna. Och där upplevde jag att både Paris och Madrid körde lite på det de brukar göra. Och ja, där tror jag ändå vi hade ett övertag rent taktiskt. Mm. Mm. Så ni tar er an matcherna lite på ett annat sätt i Champions League än vad ni gör i Damallsvenskan? Inte så stor skillnad egentligen, men det är klart att vi tränar ju mycket på vårt pressspel där vi vill vara aggressiva och vinna boll, och att vi gör det även mot de här storlagen visar ju på att vi är väldigt modiga och att vi vill spela ett högt försvarsspel. Mm. Hur liksom, när ni klev in i Champions League här, hur löd målsättningen? Ni har ju en tuff grupp får man säga. Real Madrid, PSG redan nämnda, och så här nästa, nu väntar ju dubbelmöte mot Chelsea. Vad har ni haft för målsättning inför? Ja, vet inte om vi har haft en direkt målsättning. Det är klart att vi har gått in inför varje match och ha en inre tro på oss själva att vi vill ge oss en chans och kunna vara med och möta de här bra lagen och vara i det här finrummet som det är och spela Champions League. Men det är klart att sitta här efter två matcher och leda gruppen och ha 6 poäng, det skulle väl ingen tro. Nej. Jag tänker, hur är det som spelare att säsongen förlängs? Att inte gruppspelet här nu portioneras in under den allsvenska säsongen, utan att den är efter säsongen. Hur är det? Det är klart, alltså rent med matcher och så kanske inte optimalt, med tanke på nu har vi nästa match om 3 veckor och
Det är klart att det är en ganska lång period utan matcher för oss. Sen vet jag inte om det är någon för- och nackdel, men det är klart att man gärna hade velat ha några matcher innan då man åker till Chelsea och spela. Men det är som det är, och det är väl så för oss i Sverige och Norge. De andra länderna har väl sin liga igång. Så, ja, det är lite skillnad är det ju. Blir det någon semester nu lite de här 3 veckorna? För det är ganska långt uppehållen då. Ja, vi tar några dagar ledigt över jul och nyår. Och sen är det matcher ganska snabbt in på därefter nyår. Så att det blir ingen vanlig ledighet med de här 5-6 veckorna man brukar ha som fotbollsspelare i Sverige. För att förstå den här insatsen då, så ska vi veta att Real Madrid startade med 6 stycken världsmästare då. Sen hade ju ni en del landslagsspelare på plan också då, men det är oerhört imponerande. Du har ju lirat i Häcken många år nu, sedan 2015. Upplever du att ni är bättre än någonsin? Ja, men det får jag lov att säga. Det får jag. Ja. Och du kom ju dit som ung talang, och ni har ju en annan ung talang här då, som gjorde 1+1 igår i form av Rosa Kafalj, som ju har gjort det väldigt bra. Hur långt kan hon då? Nej, men hon har ju en inre drivkraft i sig själv, och hon motiverar sig själv väldigt hårt till att bli bättre. Och det är kul att se hur hon har vuxit i våra miljö, och hon tar steg hela tiden. Och att hon igår kliver fram och gör första målet och sen ger en assist också på andra. Det visar på att hon har en väldigt god potential till att nå högt i Europa. Ett mål som ger eko, kan jag tänka mig. Får se om ni får behålla henne här nu då, när hon har fått prova på landslagsspel och då gör succé i Champions League. Ja. Ja. Bra, Filippa. Skönt då med lite ledighet då. Och sen så är det väl bara gasa och försöka nå så långt. Det ni missade då i Allsvenskan får ni helt enkelt ta igen då i Champions League. Ja, men precis. Vi får ta igen det nu. Ja, härligt. Stort tack för att du ville vara med denna morgon. Trevlig helg och lycka till framöver. Tack, detsamma. Hej. Ha det gött. Det gillar du att höra, va? Ha det gött. Ja, det var bra liksom. Hon är ju från Småland, men det var ändå mycket göteborgska. Ja, det. Det var bra. Och de här, att de säger liksom, ja, vatt. Det har vatt bra. Men vatt säger de även i Småland. Ja, det gillar jag väldigt mycket. Men vad speciellt ändå det formatet Champions League blir för de svenska lagen. Ja. Alltså jag tänker, så är det ju för... Men att Malmö, hur säsongen... Ja, ser du. Nu är det väl sällan vi tar oss dit. Eller det är ju bara Malmö. Men just att nu yras det. Ja, nu yras det. Men det blir nog viralt, ska du se. Ja. Vi får fundera lite kring det här och återkomma. Och så tar vi oss an quizen då, med herr Hellström. Fabbe, det här med tid är ett svårt begrepp för dig. Liksom. Det är också det med, hur kan 2014 och 2000... Ja, det är alltid intressant. Det är fint. Det är fint. Ja, det är dags för quiz. Ja. Man har ju en härlig känsla när man går in här. Men jag har ju det, och har ganska bra... Sätt igång nu. Nu åker vi. Ja, nu åker vi. Nu när dagarna tar slut klockan 3 och solen inte visar sig förrän klockan 9 igen, så är det lätt att fråga sig, när blir det ljusare egentligen? Rent fysiskt är det den 22 december. Då börjar resan mot midsommar, och varje dag är längre än dagen innan. Men i sinnet börjar resan mot ljuset nu. Bra. Den pyttelilla dobblönen landar precis på kontot. Det är fredag och Lena Philipsson har släppt en jullåt. Fy fan, vilken bra känsla jag har. Fråga 1 då. Lena PH har varit tillsammans med såväl Måns Herngren som Per Holknekt och Martin Björk. Bra track record. Nog om det. Hon är från bandystaden Vetlanda. Och för den som har koll på emblemkampen, gamla förbundskaptener och bandy väntar goda tider. Vilken svensk förbundskapten har fotbollslaget Ljusdals IF som moderklubb? Alltså, vilken svensk förbundskapten har fotbollslaget Ljusdals IF som moderklubb? Det är ett norrländskt... Alltså, någon som varit förbundskapten, inte förbundskapten för U17. Ja, exakt. Inte Johan Israelsson. Så det är en av de svenska herrlandslagsförbundskaptenerna genom åren som har Ljusdals IF som moderklubb. Mm-hmm. Den är lite lurig, den är lite svår. Men Ljusdals IF ska sägas då har varit med i emblemkampen här i fotbollsmorgon. Mm. Och där får man i kuriosan där så får man veta vem det är. Precis. Så det gäller att hålla koll på fotbollsmorgon
programmen. Då har vi fått svar från båda deltagarna, va? Och ledar pole position. Jag försöker liksom konstatera vilken dialekt han har. Men han är ju inte från Göteborg. Erik Hamrén skriver jag. Balstrand. Jag ska också Erik Hamrén. Mycket riktigt. Mm. Erik Hamrén. Han har ju varit mycket i Göteborg. Hammaren. Snyggt. 1-1. Och fråga två då. Ljusdals BK spelar bandy i den näst högsta serien. Sandviken spelar i den högsta. En svensk förbundskapten som är från Sandviken spelade bandy länge och väl. Han slutade med det när han värvades i Djurgården som fotbollsspelare 1960. Vem var det? Vad sa du? Vilken förbundskapten spelade bandy och sedan fotboll i Djurgården 1960? Så det är ju där i krokarna som han var. Ja. Ahlstrand, plita ner på pappret och du kommer få presentera ditt svar först här. Ja, men jag är inte klar. Nej, du är inte klar. Ja, du får fem sekunder till på dig. Men skriv ner då. Du får skriv ner. Jag ska alltid vara på dina villkor. Jag svarar dig först. Ja, men det är alltid på dina villkor. Alltid. Nej, du får fem sekunder till. Det är på domarens villkor. Fyra. Ja, men jag säger Sven Tumba. Tumba. Han har varit förbundskapten. Inte varit förbundskapten för svenska landslaget. Jag säger Laban. Lars Laban Arnesson. Ja, just det. Hoffman briljerar. Läs frågan, Jesper. Och det gäller ju tydligen. Du lever efter den devisen. Och det går ju väldigt bra för dig. Ja, det går väldigt bra för dig. Därför är det topp. Nu förstår ni kanske att det är förbundskaptens tema på veckans quiz. Kul. Laban gick bort för knappt 2 månader sedan. Fredrik Olsson gick bort i veckan. Siv Malmqvists partner och Tommy och Annikas pappa i Pippi-filmerna är Fredrik Olsson. Tommy heter två av våra tidigare svenska förbundskaptener. Men bara en av dem är morbror till VM-bronshjälten Joakim Björklund. Vem? Vilken förbundskapten är morbror till Joakim Björklund? Tråkigt att spela mot dig. Snabba svar. Det kan jag. Nej, det är bara att möta någon som tråkigt kan. Tråkigt man inte ens hinner. Vad står det på Fabbes blad? Tommy Svensson. De båda är från Växjö då. Björklund och Svensson. Det är en fiktig fråga, så var det lätt för Fabbe. Men den hade jag faktiskt koll på. Ja, snyggt. Sveriges största musiktävling ska i år ledas av Krenneberg och Björn Gustafsson. Enligt uppgifter till Aftonbladet. Björn Gustafsson som så gärna ville bli ihop med Carina för länge sedan. När Luke och Berg gick skilda vägar klev Erik Berg in före Björn. Ny chans nu kanske. Erik hette Johansson när han spelade för landslaget senast. Men under vilken förbundskapten? Alltså under vilken förbundskapten gjorde Erik Johansson sin sista? Sin sista? Match. Ja, nej, men för landslaget. Svara. Jag skriver ju här. Så svarar du först då? Hamrén. Ja, mycket riktigt. Hamrén. Han nobbade ju Janne när han lyfte luren där. Ja. Och sen så blev han också utsedd till Sveriges bäst klädda man så småningom, Erik Berg. Ja, bra mittback. Vad sa du att du? Jag spelade golf med honom för några veckor sedan. Ja. Han är väldigt golfande. När sitter han här? Ja, vi får se. Snoop Dogg var en av programledarna som ledde Christer Björkmans amerikanska melodifestival. Den rök efter en säsong. Ingen tittar succé direkt. I veckan kom beskedet från Snoop Dogg att han skulle sluta röka. Det visade sig senare vara ett PR-trick och nu har jag trampat i den fällan tillsammans med resten av Sverige. Ja. En som rök snabbt från posten som förbundskapten var den efter Olle Nordin och innan Tommy Svensson. 4 matcher under 1990 blev det för. Oj. Ja, vad heter han? Ni ser honom på bilden där också. Ja. Vad heter förbundskaptenen som ledde laget i 4 matcher 1990? Vad kan vara det? Nu har du ju chansen att briljera här, Fabbe. Kan du inte. Läs nu frågan först och sen svarar du. Ja. Det är han på bilden. Nej, jag har ingen aning. Det var innan Olle Nordin. Efter Olle Nordin, innan Tommy Svensson. Ja, just det. Då vet du. Kolla, sitter du och kollar alltså. Det är tur att jag skriver så fult. För det går inte att tyda med tiden ut. Där inne tiden ut. Vi vill ha ett namn på pappret. Jag tror Kinvall. Ja, det är du inte, för det ser man ju på bilden. Och det är inte Orva Bergmark heller, för han var ju med för väldigt länge sedan. Ja, exakt. Det är en man som heter Nisse Andersson. Och tanken var så från början att han bara skulle vara ett tag där. För Tommy hade ett annat uppdrag att slutföra i Tromsö. Just det.
Förbundskaptenen har kommit och gått. Förra veckan fick ChatGPTs grundare komma och gå. OpenAI heter företaget som utvecklat AI-chatten och vdn Sam Altman fick alltså kicken i fredags. Sen fick han komma tillbaka igen i onsdags. Per Bolund ska avgå som språkrör för MP. I veckan blev det klart att Daniel Heldén ska kliva in bredvid Märta Stenevi. Och Janne fick tacka för sig också, även om han är kvar till årsskiftet. Mm. Det var han tydlig med. Ja. Nu ska ni skriva ner namnet på så många svenska förbundskaptener som möjligt. Eftersom Janne var förbundskapten så räknas inte han. Och det är bara herrlandslagets förbundskaptener som räknas. Och jag kommer under tiden läsa upp Glenn Hyséns öltips från 2015 i Expressen. Pripps blå. En vanlig Pripps blå. Pripps kan man dricka i alla väder. Jag kommer ihåg en resa när vi åkte buss med Torslandas fotbollslag till Italien. Det var innan utbudet var lika stort. Då var det jävligt gött att ha med sig ett gäng Pripps blå. En del säger att det är en skitöl, men det är det definitivt inte. Amstel. En öl som funkar i alla väder. Det är inga konstigheter. En holländsk öl. En ljus lager som är görgod. En öl jag dricker ofta och tycker om. Falcon och Norrlands guld. Finns inte så mycket att säga. Är precis som Pripps väldigt goda öl som fungerar i alla väder. Det är inget exklusivt eller märkvärdigt men smakar hur gött som helst. Foster och Miller. Foster är från Australien och Miller är från USA. Jag lärde mig att tycka om de här sorterna när vi var och hälsade på min exfrus syster och hennes man några gånger i Kanada. Är också ljusa lager som fungerar i alla väder. I Kanada dricker de annars mycket Budweiser och annan blaskig skit som mest smakar vatten. Då var det gött att kunna ta sig antingen en Foster eller Miller, som fortfarande är några av mina favoriter. Där är tiden ute och Glenn Hysén har kommit med ljus lager till oss alla. Så Hoffman, sluta skriv. Ja, exakt. Men, då gör jag styrk. Lägg av! Ja, då får vi höra, då får vi höra i första nummer. Ja, Hoffman här. Jag kanske behöver en penna jag skulle ha haft. Du lånar din penna där, Fabbe. Ja. Tack. Ja, är du med då? Ja. Då har vi Erik Hamren. Ja. Jan Andersson. Nej, han fick mig inte nämna. Okej. Okay. Ja, du styrks i det. Ja, men nu säger jag Tommy Söderberg. Ja, han är med. Nej, men jag ska rabbla upp alla innan. Ja, du kan rabbla alla. Ja. Det är inget väggspel här, Fabbe. Lyssna när David pratar. Det är okej, okay. Det är okej. Okay. Ja. Erik Hamren, Lasse Lagerbäck. Ja. Roland Andersson. Tommy Söderberg. Ja. Vi har Tommy Svensson, vi har Nissa Andersson, vi har Olle Nordin, vi har Laban, vi har Bergmark, vi har Dahlqvist. Vet inte om Dahlqvist stämmer. Nej, Roland Andersson är inte med på listan. Och men Roland Andersson var ju, de hade ju, delade väl på det han och Lagerbäck. Gjorde de inte det? Roland kunde inte ta, för han var ju assisterande. Nej. Jo, det var han visste. Vad säger chatten? Ja, vi hör Fabbes också, så kollar vi under tiden. Vi har Laban, Åby, Åby. Tommy Söderberg, Lars Lagerbäck, Tommy Svensson, Nils Andersson, Olle Nordin, Erik Hamren. Ja, det gör någon där. Jag har den där Orva Bergmark som jag hittat på. Har han varit förbundskapten? Han är med. Ja, bra. Men då avgörs det på Roland Andersson här, för annars är vi lika, va? Han var assisterande. Okej, men då är vi lika. Ja, det är lika. Mm. Fantastiskt. Åby var ju klantigt. Han är inte... Dahlqvist, det finns ingen som heter Dahlqvist. Nej, det finns ingen som lyssnar där. Ni har missat en enda och det är den första. Och det är Lennart Nyman. Ja, nej. Han var ansvarig i 3 år. Okay. 1962. Hur många har vi haft då? Var det någon kommitté har det varit också? 11 stycken. Ja, innan det var det liksom en kommitté som valde ut med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 förbundskaptener. Och många av dem har ju suttit ganska länge. Det är Nisse Andersson som sticker ut där, annars är det långa uppdrag. Ja, men jag tycker vi får godkänt. Verkligen, det var snyggt. Nyman, den är svår. Ja, och så vi får 1 poäng för varje svar, då, för då rycker man i matematiken. Ja, då rycker man i matematiken. Men vi konstaterar att jag vinner idag igen, va? Ja. Här har du kardan, gubben. Och tack David. Ja, utomordentligt kul quiz. Ja, det var några 50-50 frågor som gynnade Fabbe. Tack för deltagandet, Fabbe. Mm. Väldigt bra. Och med det då så är vi i mål denna fredag. Det blev Fergie time idag igen. Ja, 12 minuters tilläggstid. Snart börjar vi Hoffman in och nickar in vinsten i quizen. Ja, Orvar Bergmark. Vi börjar skissa på förändring här. För att jag vinner så mycket? Nej, jag menar avsnittslängden. Lite gamla Djurgårdsresultat. Tre timmar. Ja, det får bli det.
Är det börja fredag? Är det börja fredag? Jag nobbar alltid börja fredag, men vi kanske får ställa upp idag då. Det tycker jag. Det är alltid lika trevligt. Mm. Tack David, tack Fabian och tack Victor som sitter bakom spakarna. Glömmer lätt honom. Ja, största tacket går ut till honom. Ja, verkligen. Förutom tittarna såklart, de får absolut. Ja. Nej, men tittarna är det viktigaste vi har. Tittarna och lyssnarna. Vi är tillbaka imorgon igen 09:00 med Fotbollsmorgon lördag. Häng med oss då. Trevlig helg. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.